Gå an det. Jeg råkner vi til høyre med. I høyre kurser det som jeg sier. Og øyne gå an det til som utom landet. Som du sier kunde sitte her er plass fremst. Og som da øyne gjør først, så trivas folk best av de attastå stålen. Om också är att sitta några stolar och i flocksullen 18-4. Så kanske man kvar här, men vi släppte och tog in 18. Men hjärtligt välkommen till en sådan pärst om Falkaskolan och ett pallpår. Men åren vi färre vidare så hade vi ett papur. Vi talte oss till något så analog och idé, annet än vi strömmar. Och vi där finns ju gav hjälp av klaveren till Dorte Jakobsen lærer i skolan. Og alledes folk for lærerfella. Og vi får byrja som vi tar byrja nok snakk var vi som lærere lært. Vi byrja av fralsen og ta byrja vi sånn her sannsjon. Dorte, hjelp oss.
Tack för det. Attur, velkommen til denne her søndagsparten om Folkaskolan. Og takk til flokkar og velevne som viser Folkaskolan AHA og kommer fra by her i det. Vi har en myndamann, så jeg har ikke spørst om mynd, krever samtidig, han heter Olaur Fredriksen, så han teker gode myndtrafikken og kanskje konkurre velevne nøysene. Hva skrånne i det det Folkaskolan, som ansamatler av skrånne. Han kommer inn i en krok, og vi kommer ikke ut opp den av Gjøtlen. Men hvert det som vi halta? Vi i lærerfellan, kan jeg si for nevntene, at vi halta Folkaskolen nok fram om Anna, jeg tog den ikke, og i mån til stående i førgen. Og til som vi har sett av skra, til utrimon, til første høyre fra flokken, hvert det var tid sette skra og Folkaskolan til løkningsvele. Vi vil jo gjerne kunne spyrja og høyre møyre, og kommer vi akkurat vi i skiften, eller akkurat vi med skjøngen. Så har vi sett 2 økere træt. Navnet blir jo hver omstøver her det virkskontor, og hvert tøtning, hva skal inneholde i Folkaskolan være. Det kan være så nekv, vi når ikke alt, men noen ting kan være særlig en tøtning. Og tog vil jeg vite her en løt om kunne halde dere og savne dere bare om hentan parsten. Jeg vil innskje dere nøtlån og en akkurat løt om og vevnande om halvannan tøyma så vi nekka viser bare vidt som skulle sette en kross vi gjør et velende og tid som bjør ting fram med at styrer dere vekkene. Og til at løyåkken og kjøkken som løten her har vi høyt av Rekva Olavsson. Og nå nok 8 etter seg her, og til å si gjør så vel, og så kan jeg se sammen vel. Takk, Willy. Ja, takk for det. Takk for det, og velkommen til dette tjertje om en av grunnsolene, eller kanskje enda grunnsolene under dere samfunnet, Folkaskolan. Til øyne nekva mater skipa jeg så tjekko på. Jeg vil oppleve nok som nekva imiska former. Anke du hever årstyreren øyne en stor leiklod og anke du mindre leiklod. Og i det det såleis at dette tiltaket høyrer meira avhøyrer noen til enn det kanskje vanlig Vi vil faktisk øyne gjerne høyre spurningar ur sjælen. Gjerne helt fra byrjan. Og her nek skilda folk inni her, nek lærere, og jeg vet at lærere ikke penger for å ta året. Det er ganske tusen lærere blir politikere, det som journalister. Jeg hørte at Høgni Høytald var begge lærere og journalist, så det var ganske en grunn til at han ble politikere. Men vi har vært tro om før, og vi må gjøre nok så kjøtt av, til vi skulle lukke som røyne komme rundt og i ødlånene sånne her øvnene. Og tre og så jeg eisene en forviden borgere og foreldre at bøttene i Folkaskolan, så det kan godt være at jeg eisene kommer inn vid en sporning. Vi har en vanlig nok så analoga mannagång där man kører hånden upp hvis man gjerne vil ha året, og jeg skal røyne etter førmån at fylja vi for i nast eier året. Det første omfæret snur seg helt einfalt om velskreiene til tikkere flokken og hva det sier om Folkaskolan, og så har det ikke mulighet for å legge det fram og kanskje nagreine hva ut av mersker som de atlegerer for Folkaskolan. Andre omfæret kommer så at handle om trivna eller omstøver i Folkaskolan, tja beinamingen og læreren, og det sørste omfæret at sier at han har kaffestegjen for så snikvas om innehaldet, det vil si læring, foreleikar og så framveges. Så jeg har lukket et lite tipp til øyelig ofte til sånne tiltøk som heter her, at vi hører øyelig diagnoser fra politikere, øyelig holdninger om tropeleikene, og øyelig lite av uthørselig avtøkken som man atler at gjøre, hvis man slipper til valgte.
Det är släkt det huggborar och diagnoser är välkomna, men vi må eisen höra syndrom för att det att gera och vi lukar en användning för jag kanske minna det att det. Och ta ut det och ta så lutsen för lunch så if jag bråda det kun av inte sälja nek vi går så men if jag går så röna att jag var kör handen upp ett annat till så jag det anlit någon av mer ta i halde att det skulle runda av. Så I halde vi för att börja vi miflatchen och hur säger högre så här. 1 minut eller mittel 1 och 2 minuter om vad välskriven som miflatchen säger om folkhögskolan och att det att göra. Ja, du rätte bara handen upp som du säger Janne att det är att I får bo I. Det gör det. Men tack för möjligheten att vara här idag och tusen tack för till lötena som var här åren här vi fick en öliga goda frågor om kvärt och är viktigt och vad du vill just här i skolan och annars kvärt I ingenjörer. För mig flotchen så har vi ett helt klart till I åkara skra eller agenda att det är människor som har allra största tydning. Och att vi ska vi till att barnen I skolan aldrig får den bästa starten och på sitt vuxna liv som överhuvud möjligt. Och vi har som ett konkret mål att lacka talen. Nu är det inte alla ställen att det är stora flockar, men som ställen har det varit sett I årene just runt vi har dubbelflockar kan man säga. Och det har vi kanske etnast I mest, men vi har som målsättning att flockarna skulle helst vara I lägre läge, alltså inte pom 24 som var gammalt. Vi såg ju det att det är några avbjörngar I folkhögskolan och till öland som har ilt vi att trivas I skolan. Kvart kan det vara som ger det. Hvis flockarna blir för stora, man röjd nu på alla möjliga matar att få att att samlas och I smärre enton jöknen skolatojerna. Men det är kanske inte alltid så lätt och det är så nekva för att hålla sig till en småbarn. Så det är ett som vi konkret inte är bröta. Annars så har vi hört här I det här vi har flera lärare inne I en flotja. Det är ju gav mig kommunen hade ihåg sig att det är alltså ta du har folk I flotjan som eller barn flotjan som inte som så att vi satt här på att misstrivas att du så häver orskarna I skolastående till att lofta tog så först. Så det är glavirs mycket. Och så har det här att sätta mer pengar av till utbildning av lärarstaben. Tack för det. Du ska dock få år I åter om en löte. Och allt med det går att inte presentera väl en kemiflotch någon år de tog året till Anna Margreta Åttermar. Och nu ska vi presentera väl även till framsökn till Susanne Olsen. Susanna, vad säger framsökn om folkhögskolan? Framsökn har ikke noe uttøyelse ting I sine velskra. Her 6 punkter. Men alt pura visst at hvis folkhøgskolen ikke gjør sitt arbeid ordentligt, så får vi ikke gjort av de som stender I stellingsgrunnen, ja. Og jeg har øyelig gå av vånen om folkhøgskolen, da jeg har til kontos I det. Jeg djupt imponeret til framløvens for hele denne åren. Og folkhøgskolen et gammelt fag, og kan man si at det akkurat som til en pastor tjattende velferden I velferdssamfunnet, og til en av grunnsjolen under okkara altså samfunnet her I Vesterverdene. Og vi har 3 stikkord I okkara så iverskipet måtte, kan man si, framsøkt, altså kjøskapet og det fortjellige frelse, så personlige frelse, ja. Og det helt sikkert at hvis man ikke får en god skolegång så får man helt ikke utleve sitt personlige frelse. Ja. Og det som jeg vil takke Vimmer hjem at det er framsøkt, eller hvis jeg er for å komme inn I løkningen, så får jeg takke 4 ting Vimmer, det som jeg har hørt til kontos om. For det første er denne her tvillærerskipene som jeg alltid eminent, altså imponerende til å forklare fra henne. Og det er helt sikkert at hun finner seg etter 4 bruks med skole at færre voldsomt nye råkner vi. Og det hamrande gå nomsfrøylig lassla, eisen fra lassli her I husen, at man tilleder et stolar under sånn I atøk. Og et annet som jeg eisen ble veldig imponerer er at det er så mottøkflokkerna, at man lærer badni at ta seg mali, og eisen hvordan lenge tøyta tekra, og hvordan det kan arbeidsofte krever, og hvordan det kan gjøre til å ha eika fyrir, og så ja. Og så er vi etter utbygging til lærerne. Det er alltid ekstremt viktig. Så samfunnet komplekst, og det krever kompleksa fralærere. Og jeg skal sitere en som heter Luhmann, systemteoretikere, og han sier til at da I omverden blir kompleks, så han skipanen som rojene eisen nødt til at øke sin kompleksitet, og nemlig her kommer etterbygging. Takk for det.
Tack Susanna, så fick vi Niklas Lohmann in i ett politiskt check. Erik Läver. Tjohild Petersson ur Tjohilde. Gör så väl. Tack för det. Stäck på fond nu. Ja, som jag framsagt så har vi hesa för valt det här en eller stotta välskra så att de konkreta punkterna det är det som ständer annars i hemmasyn men jag kan gå så säga till att flockeren själver är byggt på stävnarna av flocken som är i 90 punkten och vi brukar ett helt punkt så att det var stävnarna som flockeren blev grundlagd på i 84 och här är ett helt punkt som handlar om utbygging så att utbygging och folkskolan är grundläggande för Tjohildes huksjonna och här ständer med andra grundalei under mentan foxens i bötter badnaskole alltså folkskole och fatakt och fjärrbol är inte fora evnalion ungfolke lärdom och mentan. Så är snär hoen och trångtren efter lära och han livslänga läraren hon ligger eller grundläggande i akra politik och det handlar inte om bötterna men det handlar också om lärarna vi att kunna efter utbygga det kon och för oss är folkskolan det som i grunden tryggar folkarej. Alltså till en av primär uppgåvan till folkskolan är att trygga folkarej och jämsätt rätten till och livsträder till imenskon bötnon. Med den här två lärare skipanen är något som Tjohilde har arbetat vid och som vi absolut halta ska räffas framöver och växande man säger erbjudanden vi får fler tillfällen till förr som inte har för som första mål till resenäga som vi har lagt stora orskoj. Och man kan säga samfället bröjdes alla tonar och en av de stora bröjningarna som är här framme det är hur vi skulle hantera erbjudanden som för att komma av AI. Till halvtid är det ordentligt viktigt att få att checka om. Och jag är glad för att det blir inte en sån fond och är vana att ta eisne för att vara både in till sådana fonder mellan välarna. Det vill säga som nytt välarna så är det spännande att komma ut och sätta sig in i de tingene som man kanske inte visste att man får bränna fyra år man kommer. Så jag är öde spänt på att höra tickare konkreta uppskott till det som jag kan ta av in hvis jag kommer in i löktinge. Tack för Tjohild. Johan Stenberg för Kjolststyre. Tack för det. Och tack för Björnstad. Kjolststyre har inte en länka ordning heller om kan man inte innan skola gott, men vi tar en stotta ordning som säger att man ska männa skolaverket och våra utbyggningar och göra det lättare att komma till bötten att ta utbyggning med landa vi brukar fjärrläster som hjälp till att få utbyggningarna litna. Så det är sagt så har vi det diskuterat folkskolan och vi inte att få tvillärarskipan in i skolan. Nu har vi det där om hur så väl det rickar här. Vi hade yngst att det kunde gå vidare vi att ödlundheimen skolan som har en stöd till att det ber till. Så har det också ett inskjum till att ta allmänna kontroller av. Vi vill inte ha landsrönter och PISA-rönter som skulle knäckvast ner över hötte av läraren och nämligen och att det ska styra vad ska hända i folkskolan. Det ska hända i folkskolan skulle lärare och lärsler som arbetar här till dagligt och ha alla vitan om vad ska hända här komma från time. Vi den tjejsne efter uppbyggningen av våra avhållande, inte bara till bant nu och så stäcka där ett omfärligt så läs att vi alla kunna männa till starfolk som är inom skolavers. Tack för Johan. Så har vi Johannes Johansen för Janaflocken. Tack för det. Hvis man atlar at brøyta folkskolan så man nødt til ikke etter gosse fag i Gjørsta. Hvis tid vi har valgt inn, eller hvor som vi har valgt inn, man så færre og i mentnarnemtene, at det er nevnte som lover brøyter atlan folkskolan. Hvis man skal justere lover og brøyta lover, så er det her man gjør det. Så det er det første man skal få rett. Det neste så til at man kan ikke etter noen av sånne ting som man kan brøyta innenfor verande jottan. Til mitt landa til at man skärjer onöjliga funter och onöjligt eimersingar funtar vissumme så ger att som täcker tog från lärarna. Man kan ha en lärare ska ha färre underskartimmar så läs man vara max hur några underskartimmar en lärare ska ha. 25 timmar kanske om veckorna är nog till fler som kommer upp på 28 timmar i det och till för neck hvis man huxar om det arbete ska göras hver vecka. Så kan man läsa styrka i mest. Du kan till dömes avhållande styrka trivnaden och arbetsomstövnar. Det kan kräva mer pengar, men det går så nästan du kan kräva innanför verande rammer. Du kan avtacka landsrundan i verande lojtje och skipa det så att skolan får frals sig själv att eftermäta. Kostar eftermäta landsrundan. Du kan röjna att
skapa ett arbetsmiljö som är diktar gott och här lärare och lärare tror jag vast. Men skall du vojare för ut i att skipa undervisning som tvillare så måste du kräva fler resurser. Vi skulle ha mer pengar till framtiden, till att ni hörst här. Vi skulle ha mer pengar till att styrka främmande malt i skolan. Det kräver nekva arbetsorsko. Det var en år her dortalt nät. Hon säger nämligen att det kräver 5-6 år. Och det nekva flere pengar, nekva flere arbetsorska. Och resurser i skolan folk. Vi må ha folk til å gjøre arbeidet. Og så det ikke til at vi avhaldende må skapa det såleis at vi styrker særskla tilbøyene. Så alle nærmengar har en mulighet at klare seg i skolan. Som kuriosum kan man si at vi eisen må hitje etter hvordan vi skipa aldersmark for sosiale middelen. Det må man eisen hjelpe skolen og til eisen pastor av sånn her. Man sier 14 aldersmark for sosiale middelen. Annars halte jeg at skolen så mye viktigere i samfunnet at alt de som har valgt inn her og vilja skolan vel, til må fære inn i mentarnevntene. Det her vi brøyta tingene. Det nyttar ikke i ørenevnt. Takk for det. Takk, Johannes. Så har vi Atla Johansen fra Sambandsløsjen, gjør så vel? Ja. God dag, har jeg det med, ja. Jeg er ferdig at halda meg, jeg synes mer til rammene og ikke tog, og altså at halda meg til det som jeg finner til, og da er vi nått ikke nøyd. Mittel 1 og 2. Ja. Takk for det. Det er ikke fleksibelt. Vi i Sambandsløsjen her var noen togjende atøk som vi mener skulle styrke folkeskolen og trivne inn til okkara bøttene, som vi halte realistisk og ikke så øyelig innviklet. Tar vi tås om trivna inn til bøttene, så må vi først og fremst hukse om skugganorskene og tenke at han til avbjørelsen i alvara. Det tøtninger mye at vi lurer etter tømmen unge som selv sier fra trustig og overvist i sambandet vi sosiale miler. Og et aldersmarsk av sosiale milen øyre var sett i versk skjøtast gjørligt. Vi vil øyne gjerne styrke om tvillere skipene fra første opp til satte flokk og halda flokkstøttene nere av 22 nærmingen. Hetta gjør læreren noen mer tøy som vi hørte om Janne til ønstekke nærmingen og løyvet om å skipe undervisning av mer fjellbrøytan hatt, nekka som bæger læring og trivnaver vinna nekvi. Så gjerne må vi stedfeste at arbeidsoppgavene til flokkslæreren og foreløgastående som vi hørte om Janne og øyne vaksen øyne nekv søgnast og tøyna. Nekv samskifte, funder og skrivlige arbeid fyllt vi, utan at tøymar har fyllt vi. Hetta må vi gjøre nekka vi. Tøy øyer folkeskolen få futting til disse egne oppgaver, så at lærere hava teg ampo og ta tøy som krevst. Her vil sjån de øysene hoksa om etterutbygging. Som holdt så vil jeg vidt styrke folkeskolen og rafeste til som verilig gjør mon, betre karmar, møyra tøy og større trykkløyga begge for nærming og lærere. Ja. Takk for det, Atle Johansen. Og så det bare lærersene for folkefløyken, gjør vel? Takk for det. Jeg husker nå i Sunkvendan her første sannsjen. Landet bare vimmer innom skolen godt. Som Karsten Høydal skriver, og så sa jeg Høgne Høydal, jeg vet ikke man enn, men så kom det framfyr med, jeg siterer i hendet sannsjen og lakningsinstruer og paddle, og en av Jesus-etene, og så sier Høgne, ja, han parstre under større kantater, eller hvordan han kallar det. Og så sendte han mer, som heter øyde resitativ til kjennere, jeg bærer fram, jeg husker bare lykke, jeg hadde så vel lyst til som en lærer stender i fire, Karsten sier såleis, ei og skoina som stjøttner bort framan firmar, og hverje andans veldig og grigvo kikna og hese norster, og manna anlid, ryka og gateføra land, og så videre, utsjulig av vøker isching, og hatt det som vi lærer og stande i for kvandet, her sånn fantastiske bøtten og unge. Og vi til folkefløtjen, vi vet og asana 100% at folkeskolen en grunnskolan under samfunnet, og han øyer alltid å være ræfest her etter. Det okkar innskje. Og hvis vi ikke endamålsordningene, så den ikke hissene. Vi skulle bygge okkara bøtten, okkara nærmengar ut til folkereie og til løyve. Og hvis vi hittar etter okkar samfunnet, og hvis jeg hittar etter nærmengar som jeg har haft kjøkken tøyner,
så kan jag också se att skolan är ordentligt gaur. Vi gör ölen är gott. Föringar är då tilltäckner gott arbetsfolk. Och det ska vi inte glömma. Tar vi till som skolan, vi har helt sikkert en gåan skola, vi har nekva gåa lärare. Men det är då avgjørst ökjer som må betrast och räfestast. Och det är vi døsne. Vi nevner nøkker lunta spesifik mal i okkara velskra. Og jeg kan bare takke og nevne 2 gidde tøyen som vi affæra. Vi är färdiga, ja. Vi skulle betra karmanar til folkaskolan til fremme for trivna innkjøp bæge lærer om næmingon. At det er øyla brøyt. Og så sier vi at særnomsfrøylig øke skal endurskås og betrast og ser til på skulle ræfestast. Og som sudje da, så kan vi kallar tvilærskipan, kanskje man kallar det co-teaching, kan være lidsen til nekva av hæsson som kan bøta og betra om begge omstående av læreren, men ikke minst trivnaen og læringen av næringen. Takk for bare. Sambart skronne, så vi långt kommet at enda vi som panel då. Men jeg løyver mer at halta fram og løte et som distant er. Tog at hvis vi skal tenke sammen om hese rundene, så jeg hørte ikke så reelt jeg vidt høytslut, men jeg hørte allikevel tvilærere skipene, flere flokker nevnet til. Jeg hørte sambandslokken si at aldersmarsk av sosiale miler. Sosiale miler bærer, snilltelefoner eisne, eller først og fremst. Sociala miler, ja. Og så jeg vet ikke om vi skulle lykkes som halda fram i timebauen evnen. Kjell Pedersen, du markerer her. Jag markerar ju mest för att säga att nu tar så vi om allt det här som ska ganska bra så folkskolan, men bara vi märker att i halvtid folkskolan fungerar öliga väl och att grundläge är nog det som vi kallar alltså grundläge under läraren är nog det som vi kallar förvittne och det tog i samband att i halvtid efter uppbyggningen är så tutninga medel till att alla nekva att kan lära sig det här på här vi är så ut av lärarskolan här som är nästan är uppvuxen och jag tycker att det kommer med Eli och Pelkanös under borden och pappa mun stay här och jag sen när lärare vi stjärnor i egen någon att det är livet utbyggven och så är det att vi får ut i arbetslivet och liksom ta dagliga livet att det tutningar mycket att vi stolar punter ta avhållande förveten till läraren någon till att det är det som smittar av ivra bottnarna och lyckas som kan lyfta punter ta förveten i ästen. Så jag vill att lära göra några för efter uppbyggningen till läraren. Absolut. Bara lätsne to markera här så hade vi kunnat ta en spårning och själva. Ja, jag bara markera och här ästen, ja. Eventuellt efter utbygging till området. Särskilt hvis vi pratar oss om co-teaching så är det ju allnöjligt att lära att arbeta samman. Det är ju så att vara ett ensamt starv till Louisiana faktiskt också ordentligt väl vis ischingsne. Att stanna här ensamt. Men samman kunde vi helt säkert röka nämligen bättre 100%. Och tar det kjem til det særnomsfrøylig øke, så det alltid rett at man kanskje teker det vi og lærere utbyggingene selv, og ikke bare heve det som en etterutbygging. Tog at det øke fyller bare mormor, og jeg selv at vi fætan, at skolen, han skal helst være for ødel. Og til oss har vi fått på om i endemannsordningene. Så jeg husker det har vært et godt ting, som man sier. Tack för bara. Anna-Margreta. Det tror jag att målet chokon först är alltid att vi kunde konstatera att vi tränger till att lita till att labera till mera fram alltså vi vara alla upp en skon när man kan då närmast ängsla att komma i skola det är väldigt det förska och här alltid att vi skilt och några samfälla i landet som helt att vi verkligen sätta större orske in för fler timmar kanske in i skolan och i förskon det här tror jag vi till ett lyft och så också jag är det här vi att nej just att sätta karmar för skolans fortsättningar och annat som har längre livet så som man rätt faktiskt kan planlägga kvart man vill sätta fokus på till nästa kommande år. Tack för det. Susanna och Johannes här var markerat. Jag har inte glömt det men jag vill bara veta. Ja, spårningar. Snart bara så här. Ja, kör så väl. Du presenterar det bara. Marie Olsen är arbetar i Högskolan. Väl lyfter, väl skränar, väl orrar, neckgo lyfter från flocknon. Och efter som det har nämnt flera det kan till efterutbyggning kan mena det utörsla vi efterutbyggning ta in nu det var 28 15 nutjar efterutbyggningar sätta ståna session för lärare
alltså kvart alla det vet du. Och så ett annat hur det vi har styrka folkskolan? Nej, lärarskolan och sjacka. Och så har vi att säga att vi alla flockar stand och lova co-teaching och cheat till ganska det som flest lärare är spänta på. Är det realistiskt att fortsätta upp till 19 flock? Tack för det. Nu ändrar vi dock nyheter här vi att vi där inte tog till att öllsvär öllon spurningon, men det är för visst att lova Susan och Johannes Susan har först att svära sån här och så Johannes. För jag svär på att du spurning den sista eller spurningen först. Det är väl att göra tvillärarskipan. Alltså vi kan lyckas gott genom tvillärarskipan och bötterna få ordentlig undervisning och omsorgan som har brukat till alla möjliga egatömmar och stolar och vad är det. Vi ska se en paradigmskift i förhåll till klassrummet. Privatpraktiserande läraren, han är läxan avskaffad bra. Så att heta tajm i samstarv som man ser runt om en flock, alltså det ger så öliga gott avsärda. Ett annat men vid är ju just ner. Här vi att läraren ska ett dokumentationskrav i så rapporter till skriva och så vidare. Är halt att det är öliga alltså det tränar folk. Och heter det något som stävar för som man kallar för new public management och det konceptet eller paradigm är vi ut. Vi slår in i det som heter new public governance här som man för sina fag alltså det är så att ni sina faglighet efter. Så jag tycker att folk skulle bli näck bättre stortligare arbete och närmare för en näck bättre förlärare är full alltså jag står en tillsig till fagligheten av läraren och så. Det är inte för att bencha för om man inte dokumenterar snäck. Tack Susanna. Lucka uppfriska att det var ett uppbyggning och det var två är spurningar. Ja. Och störst. Ja. Johannes, du ska svara på det här. Jag hade alltid man räffasta. Det var snack om att futja folkhögskolan så allt vill uppfutja. Och hvis du hittar till det så kan man ha en utveckla en växelskipan vi tog imon som var 2 timmar. Vi tar så ökta till 5 timmar för öll flockstrin och i öll flocken alltså öll skolan för ju. Det är mest så att man kan bruka till tvillärarskipan. Skolan får fralse till omskipa timmarna. Det kunde vi till det. Vi kunde öka om till fralse så skolan får ännu mer fralse till öka. Det kan så göra till att du kan göra en kreativ skola, en örvusskola och en eventuellt en stittig skola det var som inte det. Men till fralse skolan att skipa skolan innanför verande 8. Skulle vi ha co-teaching till tvillärarskipa. Här som vi skulle ha flera jottan eller mer jottan av futjarlån. Så kräver det resurser. Och folk vill slå in, ju mer pengar. Och det ser utlager eller sopolt. Vi manglar pengar till främmande med allt. Vi manglar pengar till några andra ökjer. Och då man snackar om efteruppbyggingar, det kostar resten pengar. Så det som vi brukar till efteruppbyggingar, det manglar kanske konkurrera ställen. Så vi må räfesta på ett eller annat dörspunkt. I helt själv att vi får allt och lite av resurserna i skolan. Tack för det. Jag sa flera händer, hade Johan och Barur. Hur vi lära skolan? Johan, ska han styrkas? Och hur vi må lätt utbygga? Ja, så efteruppbyggningarna är komna in och lärarskolan att vara. Och tog hänger det samman nu istället för att ha skajer som det är vid åren. Kanske skulle vi omhuxa bara avtäcka sig skajene. De flesta som har varit tänker att det så ja, mätren var gåor. Alltså det är så löst att det är utbyggningar skulle täcka helt än ett dagsskaj utan flyter öliga lut nästan inte. Så här kan man gott hapsa några pengar och sätta det in till utbyggning istället för. Så bröta formen eller maten. Formen är hur så vid efteruppbygga lärare istället för bara geva. Nyttlöst dagsskaj alltså. Ja. Bara ja och så att Anna så börjar vi om och annars spurningar ja. Ja, tack för det. Jag också Johan svär in i någon vision när och vi där sitter med när den samman heter skoje och jag vill säga vi har arbetat väl samman och tar brödingarna som är gjort där och i folkhögskolan har vi faktiskt varit samt om eller funnit sämja om. Så det kommer till att finna pengar till heter imiska till är nämnt ta vidare vid allt till rejtöla och bottlen jag kan nu. Men tar man ta som tvillärarskipan, jag alltid till hever gott att haft den alla vägen. Men kanske ska man först och främst fokusera på inskolningsna först. Men det kunde en fudging kunde vara vid stitt skola den center. Det är bara till ösnetcheck vad så tar vi stitt skola den. Så uppkommer vi dock om vad för namn kan så till och så är. Så men det är så och touch lite på.
Jeg har alltid at vi får nok så kjøttet rundt det av, men vi tar Atla først, Kjøvild og Susanne, og så får vi at kanskje gøyma spurningar til neste runde. Tog jeg ta fevner og det breit eisene. Atle, gjør hva? Ja, jeg skal ikke gjøre ordet kjøttet av. Jeg husker bare at det er nok så godt dømme på at i folkeskolen ikke et potensial for sperring til å ta seg sånn nær. Vi tar tå som at vi veksla tøymer om, og så tror jeg her man husker om at kanskje nekker tøymer til tvillærere kommer inn. Og vi i sambandsståsen har hukset mest om fra første til satt at lokk, for å være så konkrete som mulig, og ikke så lest åreier, akkurat som de kunne holde dere på. Og at vi hukser øyne om at hvis skolen der skal stitte, så synes det at man færre nekker tøymer her, men det må opprefestes. Vi kunne ikke bare gjøre det, vi så med jottan. Det blir ikke til. Så det vil gå til sambandsståsen arbeid nekkfire, og ta vi hitje vi etter folkeskolen tilmelden som ligger for fremme, så vil ikke ta øyne hvis det får lære kjøpene ulike vel. Men jeg halte at skoler som i gang ved co-teaching, som du har snakket om her, så det en eller dyre skipan. Det kunne vi slett ikke være blind for det, men jeg halte i øyne vil øde vite at akkurat bøtten og unge her var større avbjøringer i det. Vi har nek, som du nevner her, altså flormalt som kommer inn, og bøtt som har ilt imsa stene. Det kunne vi ikke bortsett fra, og sånn må vi øyne rævfeste det. Takk for Atle. Kjøvild? Ja, jeg hadde et... Jeg nøjes å nevne at han fyrir med utrolig store jøsere av fylen inn i rummen når man tåser om å fortsatt samfunnet til åkken. Og det til at vi hever i det ordentlig nekva penger som kommer inn og gjør noen fiskeskap med oppsjå fiskevinner og gjør elvinner som enda er lommene kjønner kunne olje få av. Så tar vi tås om sånne situasjoner her uten å nevne til hva vi kunne få inn til å fortsatt så grunnleggende ting som folkeskolen, da alltid helt løy at det ikke blir nett. Det en konkret måte, og Kjøvild hever arbeid utrolig hardt for å røyne få sinte meira av akkurat felaks tilfange, eller ikke etter Kjølanten. Og jeg husker til, nå er jeg så nødt, og jeg har sagt at jeg har gjort åren, og stolet er utrolig nek, men jeg synes at det hever ikke bare så store frukt som jeg har vågnet, men kanskje vi at knyte det beinleis og gjør konkret ting. Jeg sier, ok, nå får jeg ta et sinte mer inn, og jeg ser tilfangesrentene, som altså til onormale ivelskåte som man fer av at jeg var enker rett på at fiske makrel, og knyte det beinleis og i folkeskolen og gransking. Det gjør det ganske lettere til timen som sitter vi i maktene at slippe. Det skiljer seg vel at vinneren kan være benchen 4 av pengene bare færre og du vet, fordufte i omkring administrasjon og sånt, eller konkret ting eller ikke da. Bare til folkeskolen. Ja, takk for Kjøvild. Vi viring for skrånene, vi begynner ved sin setten i en Atla, så må vi gjøres nå, så Susanne, du først lykke det siste året helt stått, du markerer Janne, ja? Jeg kan bare ta rundt ved Kjøvild her, at man øyre mest en parst av de EU-normale profittene. Så den EU-normale profitten i folkeskolen, han kommer eislig over til bøtten til dem som fisker. Og jeg får holde fast i oss her at arbeider frem i måter at det blir 2 lærere i Kipan i ødelflokken. Det blir ikke overnight, men det kan mennes i betøy, og så må man rævfeste det økonomisk eisene. Det blir min siste år. Takk for tid. Vi vet at sommer av flokken skifter ikke ut i panelen, sommer gjør så vi får lukka skifte ut i panelen helt kjøtt, og så fører vi beint under andre omfær. Vi tar stetjen mittelen andre omfær og 3 omfær. Og nu skal det så snikva seg om omstøvene. Ja, vi klapper for dem, men ja, det gjør vi selv. Det snikva seg om omstøver, og ja, som jeg leser som trivna og... Du har mikrofonen. Ja, jeg vant det av en eksport. Ja. Først en liver. Og Kristina. Ja. Det kan markere det her, så jeg ikke får si Skype. Ja. Jeg halte jeg vil hava langt sett hål av trivna var spurningen.
vi är tås om tvålärare skipande tås om man faktiskt samstundes eisen om trivna till det allt snurr sig om bäj tja lärare stapen och eisen tja närmingon så jag vet ju om vi alltså jag då körde så jag vi skulle ta en hela runt det att jag hade vi för bänt och spårningar är det några som bränd in i en spårning som häver beinleis vid det ävne gera trivna i folkskolan mittel lärare och ettla närmingar. Jag kan börja, så kunne folk huske seg om hva du tar. Jeg har her en mynd av skola fravere. Jeg vet ikke om man ser så vel akkurat, men det er skola fravere de senaste årene, og hvordan det vokse. Jeg gitt at flere av lærerne kjenner seg tølene, eller hvordan de vet at det er en växande tendenser. Jag har tölne från Peter Zachariasson som granskar och just ner. Han kallar det skola attran och de har bättre skola fravere. Och till sjön det urokna hemma och sjukra undervisning och ser till på att säga tal av nämningen som nu är vi ser till på att sjukra eller hemma undervisning. Och det är ett växande tal. Jag vet inte om vi kunde börja vi här som ett utgångsstöd. Är detta något som vi kunde leva vid att det är färre och färre barn som mäkna jag vet inte om vi skulle kalla det gasar en tan vanliga folkskolan och det är fler och fler som vi må bjöa här tillpåen. Ikke tog det, for alltid har vi anker som er bruk for dem, men er det en tendens i nægget vi kunne leve ved? Vi vet ikke om vi blir hin og barn, Astrid Breckman fra Folkefløsjen, gjør så vel? Ja. Nei, vi kunne ikke leve ved tog. Og hatt altså, vi tror øyla godt at Peter granskar ut og øyla takksom for at anker gjør det, og at landet vil fortsette i land i Kanada. Och tal jag som att han granskningen gång väl. Men vi må eisne for atretoi og spyrja oss selv hvor var hatt det ikke så vanligt før, og hvor det eksploderer i det. Og hvor ble det nesten vekk til korona var, altså til ta skoltebøtene eisne atre skola. Det ble det lukket ikke, altså vokster begynner av en korona, skal det lukket vi mest. Ja, kanskje iblant jeg sinte vi trivna igjen. Okej, ja, jeg har ikke tås en om det. Han sier korona er ikke en omskyldninger, så det blir av Ja, okej. Ja, hatt det avhåverst. Jeg vil ikke se hans tølen i et eller annet. Jeg vil ikke ha han kommet så lengt til granskningene, men jeg tar spør ut fra munnen ikke rundt om. Så ta møtte nærmere nekk bedre opp. Eisen tar jeg hei undervisning hjemmefra. Ta møtte jeg ut opp, kan man si, av telten nå. Vi må eisen ta oss om, helt annet vi skutjer å gjøre. Altså hva gjør det man før, ta og man unga skutjer heie, og man tar en eneste måte man kunne samskifte vi ånder, så man måtte jo ut ur kameren noen. Det for latt bare å fære inn i kameret og lade horene etter og sette seg fremme for en skutja. Vi tar øyla nek, altså til øyla, ja, hadde en god granskning til serie tutninga med at hun var gjørt, og jeg halte vi boja sin etter urslit når ikke hånden, til at vi har sikkert et mulig hosgått om hva det som er gale, vi lærer, vi suttja da, og vi tås av nærminganar, og vi får elter, og men spurning i rock vi har tror öliga komplext. Ja, jag spurte han si har du några urslit eller preliminära urslit. Det är en sammansättning. Alltså vi skulle inte göra bara folkskolan och skiltna ensamma för dessa gångna men det kan vara till några lösningar som har folkskolan att göra som kunde hjälpa på det. Kvärt vill det ett uppskott vara till te. Jag vet inte om vi kunde lucka färra i Astrid du ska nog få år i åter till Kristine från Sambandslösningen. Kristina Joros från Sambandslösningen. Görs väl? Ja, tack för det. Tack kan vara nekvar årsökjer. Jag vill så säga att en av de tingene som kanske de 17 årene var att Västraferien, där snackar Sambandslösningen om att avtaka. Det känner jag själv från arbetet att det för vi nekvar tog. Det är inte bara trodde det är det med skolan någon. Det är för av land någon och är veckor för det. Hetta så startar i skolan. Så hade ikke til at det skulle aftran, men det vekk. Og skulle aftran kommer også ned av at du truves ikke flatt noen. Truste som kommer av at det var en mye sånn skole, nærmere av 25 og i tale, øyelig nekk for en lærere, og nå vi etter i 2 lærerskipene, at du skal røkke øtlo nærmere. Det hever du slett ikke orsko til. Du ska umynda det här att vi har närmingar som för skola som upplever att det inte var satt. 6 timmar till skola. En närmingar kan uppleva det att han inte känner sig satt. Och vad är lösningen? Är det
Løsnen tvillæreskipan. Ja. Takk for Kristina. Jeg skal lukka vi mestja. Ei Bjarstor, han sitter her, og han heldur eia vi tikkun her atre, så hvis negar vil sette en spurning, så veitra de lukka til han. Vi kunne færa vujar til jaunarflotjen, Gunva Trøndardøtter. Hva atlar jaunarflokkeren er gjerra uttøytslige for trivna i fakkaskolan? Ja, akkurat. Ivskriften var om omstøvnar til nærmingen og læreren. Hva er omstøvnar halte det at nærminger og lærer, og at her i skolan og hva vil de gjøre hvis omstøvnar om det kan valgte. Etter gang nå i mån til salar litt arbeidsomkvarve, kan man ta av skolen mittelen starsfolk. Man kunne i Østen gjøre noe av det samme innenfor nærminger. I hoksan at halvan er vi fraver, og man vet akkurat hva årsøysen er til fraverna. Man vet at det er en blanda. En blanda, ja. Svær, ja. Akkurat. Og så hokser jeg akkurat, nå snakker jeg om fra protokoll til kjerve, og det da nok av før. Så skal du ha den krossen ui, hvor er nærmere ikke kommet, og jeg har akkurat steg som forelder, hvis du bare ikke tror visst. Jeg skal si det vi løyve, og utan løyve til jeg kaller man så skulkfyr, men nå er det så. Jeg gjør løyve til at det er utan løyve, og så er det sjuka, og hva er det? Er det bare at du har vilt bort noen, eller at du ligger og kanskje prekva at du har 40 grads feber. Men kan det også være når vi snakker om sala litt omkvarve, nærmere meknar ikke komme i skole i det. Interessant, så kunne man finne haktull for det til dømes hvis man setter det inn i kjerve. Bare en tanke, slett ikke noe som jeg har kapasitet til at jeg avgjør om, men et oppskott. Så fikk vi 12 for det, og så kom man granske ut og ordentlig avhørst det som Peter gjør. Det var ordentlig spennende, så ikke urslitt. Og det som jeg hadde ordentlig vant mye i Heson, det er at nærmingen har det ofte når vi snakker hva vi vet, og det er nærmingen som ganger her. Vi tar lint til noen tåsa i høtte av tøymon. Vi tåsa det som står at tåsa i høtte av lærerne som sitter ved endan, og så kan man etter lint til tåsa i høtte av bøttene som ganger her i systemet. At få det i egna hatt, og kan snurre seg om, og så tar jeg til å ta oss om skole aftran, så vil trobelaget lagt inn i battene drøkker galt her, to først ikke i skole. Vi må finne det av kvoi. Takk for det, Gunva. Vi kunne fra vujer til Johan Stenberg fra Kjolster. Et som kommer tilbake på meg, Johan, du er en rønter lærer og under skolen lærsel og sånn fra veis. Det var at jeg hørte at det ikke særlig av andre, det her var trivnavarkanninger med lærere. Jeg vet ikke om du kan forklare hvor det er, men sånn som jeg ganger første flott her, han kom hjem igjen av trivnavarkanning nå en dag. Hvor gjør man trivnavarkanninger med nærminger, men ikke med lærere i folkeskolen? Ja, det er nok sånn det lengte middelet man gjør der. Altså, det er så øyla lydig av det. Ja, lydig av det, og det var så samme sværprosent, det er heller ikke så øyla høyt da. Men lukka fisken, nu snackar bara med elendighet. Alltså det är stadvägen och hundans rika bort som virkelig trivast och hava det gott och det starfet som hava det gott. Det är sån där brödparten att ha nämnt som inte hava det så gott. Som vi röjnar att hjälpa på och med andra vi tog som ett öllstand att säga här. Vi har det är rätt att det var gott, men det tendenser växer. Vi kan lukka för den så. Ja, det är minst som väl att det är näka som vi samfället gör. Det är inte bara battene, men det är samfunnet som vi lever i. Det är minst så jävla väl där jag arbetade i Santa Frans att här kom en lärare till mig och säger först för närgrande. Alltså, en mamma spurgade inte för okej att hon kom vid klockan 9. Alltså, vi börjar klockan 8. Och det är det här som kanske är rammen när det blir några som är otydliga här. Lycka för grund här vi talade att vi kunde bara göra som battnagär när man får sent vid dem i allvar sort. Det är en part till allt. Hitt är som gör vi kanske är här eisne. Det är det ökte kröven om hur så väl vi alltid skulle klara oss. Vi skulle alltid vara 12-tal och vi skulle ha så snägga viner. Så kommer så an till eisne sociala meddelanden när vi speglar oss och gör till firmenten som vi så bara kunna täppa av. Så det är öliga komplext allt det. Dessvärre släck på det som du spurte om. Nej, jag vet. Nej. Men vi färrar vujar till Rakol och Gerin ur Tjåvalde. Kvärt säger Tjåvalde till det här vi trivna i någon omstövning och faktaskolan? Också att om skola att som du antingen närmiga syne eller lärarsyne. Ja, alltså jag vet inte om jag kan lugna nämna en tendens att som lärare fälla i CSC Ekla och det är att tala omsorgaren till det första lärarstörven är stöv åt minkande och hur är det här isnilängat och är det två tendenser som vi skulle bekymra oss om. Hessen närmiga syne. Det är färre som söker ja. lärare uppbyggnaden.
Ja, alltså jag har alltid viktigt att förebygga i skolan och sörja för att det är attraktivt att komma in och folkskolan. För årsöken är till det var det inte visst, men det är som till och då ska det ha ätligt till sån det faktiskt en undervisning som vill säga chattne uppgåvor som lärare. Och så är det alltid som kommer att äta, så tar sig ju törven där som ju också skulle loftast, och här är skolan att han åt, och något som blir väldigt kostnader mycket till att nämligen skulle ha undervisning allikevel. Och ja, så jag har alltid det är viktigt att det tog till chatten uppgåvor och att det också är möjligt att lofta. Ta emot som har bruk för sin reka. Den parsta kvinnan chatter på inte gör att det två lärare skipan som ska har vi tjovat det andra ampo i amposkassan som man kanske kan ta fram i samband med det. Eller två lärare skipan vilka som Sverige på det hela. Det är som två lärare skipan är ser på Örlanek. Nu är det inte till det som var på inte är inte fyrläsen, men det är som att la finns Örlanek på sjutton och sen det är två lärare skipan. Ja, det är en öliga nekrost skipan. Ja, och nej, ja. Så det är säkert när man har att hålla fast i ösnen. Ja. Ja. Tack för det gå. Gunvar Vinter, kvarjar är det som visioner att framsagt för folkskolan. Vi ser då så särskilt om trivnad eller omstöver. Ja, nu är man nassurs, det är inte nytt man kan säga kanske. Men den tvålärarskipanen är absolut när man ska med efter att få in först av flera flockstion, och man ska klara, och man ska säga att vi ordla kött skulle komma helt upp i nutchen av flock, det var inte, men att man ska med efter räfesta att få det långt upp i flockstion. Så det är en sak som nu då säger de att vi tror när kan inte lära och så där, att få ganska mer tydligt definiera vad är uppgåvan till flocksläraren. Alltså det är ju, alltså med tabletot är minst inte det, men en för om att föräldrar ringer att lära sånt om kvalitet och spyrja om allt möjligt, och att det blir ganska synter utvattna akkurat definitionen av en flockslärare är att få sort här nek mera stringent ordna. Ich tror att flocksläraren inte lägger ut sina nämningar eller ut privatlivet av dem. Så det är några av organisationerna som tid sucha som kanske inte ändla mer pengar bara, men eisen maten du definierar några ting. Ja, alltså Sean, jag ska ösna mer pengar kanske, men det är inte bara att spyda pengar till trobläggarna som för alla så där. Tack för Gunva. Ranskaldom. För mig flotchen. Mål vi då. Vänta så mål. Ja, nu har jag år vi sökt, men vad har du att lägga trätes ner eller kvar tänker du under vi? Nu jag hodlar kvar där inte mer så snar ner några kassar. En ver är sin egen lyckes smed. Det är vad du gesta till själver. Hvis vi löjva häsen tendensen och vi löjva föräldrar att bruka och för 20 och inte sätta kröv, ja, så honta så är det utvattna. Hvis vi löjva utrottna och säga, du kan gott vänja klockan 2:30 i skalt till liv i skolan. Nej, det kanst du inte. Gör så väl och vir skolan, tack. Det är rävfästing, och det är viring, och det är kröv och träter. Vi skulle rävfästa, tåra politiskt rävfästa i kronon och öron, det var inte, det som jag har sagt hör, det som är tvimalt, och tvillärarskiparna, och trivna inte läraren, och geva läraren längsiktiga mål att arbeta 3 till 5 år jottaner, så såna prognoser då vars grund vad du häver, så ser du att lärare fastar inom för 3 år. Punktum. Så är salarhälsan till läraren och trycka. Trivnaden till läraren blir bättre. Som gånger för så kan det så tror mig är bättre för arbete, så tror mig bättre att undervisa, så tror mig det är bättre att få min undervisning, han för att trivas bättre. Så har vi mo och krevja viring. Fattigt till okkom, har vi från höftafallet, tror att folk har inte viring långt. Först var det läraren, hat var bänke för honom. Och inte viring för folk som man bänke för. Men du har inte viring för när 12. Så vi lärde detta komma in och säga, nej, ja, vi är så underbrottligt. Nej, gå, inte? Kan jag inte ta att vi inte för läraren är myckande ett land? Ta häver föräldrar som säger, jag följer kanske till att du är bara lärare, så jag har lyst här till, så jag vet jag kan gott vara, men du är inte lärare. Men jag har ju inte vi hinner med båda, och du helt oppast här att det lära för frisör i skolan och förvänta att batten chatta för lucka gång kvarter som han som är fotlat. Du helt oppast lära för ferast. Men alla hinner. Det är ju värskatlan. Och det skulle få lucka gång kvarter som hinner.
Du helt ganska att insatsen till tunna vattnet till lötna det är där. Så mycket bättre än hinna. Jag hör det är lite som det samma som Johan var i Johan. Man kan välja när man kör skola. Jag ska säga det ordentligt kött livet. Ordentligt kött livet. Vi har en otroliga krävjande ändamålsordning för ska folkhögskolan. Och vi bor räfesta till dömes som man gör det för ett år utbyggnader till lärare som kan vara årsskai. Ikke det tvattelig her. Jeg er svær og skal i flere år og navnet til det nyttelest. Sorry. Spær det. Spær meg. Takk. Jeg sa Kristine ved en hånd og Gunve. Ja, Ræffeltjan underordna. Kristina først, gjør så vel? Ja, du spurte om skole aftran, Johanne. Jeg får takke sinter utjøkken flere ting nå. Det ble prekve her av S-skolen og tvilærerskipen Rikkar. Så til vad händer in i stovna ta bei för närmare lärare läraren har en mackare att ta stola kvarnör och i undervisningen tar några lättare utnämningar tar utnämningar så hade jag på skolan aftran och innanför farge ta få undervurs det har titlat det det så är sagt så bland spurningar Johanni om hur så att det fortsätter så vi tar oss lägga råd till att ha en tankegång att vi inte gör det. Vi må fortsätta till närmare ha uppe på det. Vi har ju rätt att låta vara. Nej, det är rätt att låta vara och det här så är sagt alltså hvis vi tar var ett samfälle här skolan är nog lånta så är vi öliga fatök. Och det här så är sagt. Lucka det att rätta. Det är ju spärringar och i här sån. Tog det sast åter i hinnen då. Närmare vill ha inte skolaftran. Vi har inte sjukkrameldingar för lärarna. Vi har minne fonter vi ser någon. Vi har minne fonter till allmänna värste. Sjukra psykiatrierna. Det är ju spärringar och i hinnon ändan. Och ut härifrån kommer böt som är välfyrre och har finns hotland stå och undervisning. Tack för Kristina. Vi har en spurning och Gunva och Astrid skulle släppa svära först. Ja. Spurningen nu? Ja. Helt du en själver eller nej? Nej, en själv. Nej, jag är så Hej, kom det. Gott nog är det välövne, men bara nu så uttalar jag mig som hälsofränker av skolan som är arbetat kvar. Kan det huxast att misstrunar till bötnon stävar helt från att det var lytel, tar föräldrarna inte hade en tryggan bostad, tar det kommer i vökkestå och badnagar, hade skiftande personal och det har minne och allt att det vuxna. Kan det skyltast att kvarsvikskifte blir brukt till att renna efter och fram för att nå att han utrott och hatta och komma trött av skola på måndag morgon. Kan det skyltast att samhället har så kött att vi också nu ska skolan bara fixa det här stora problemet. Så att i halde lärarna och understarfolk av skola gör det helt att tro gott. Men förutsättningarna för att böt ska trövast kan ska skyltast annat än bara telefonen. Ja, tack för det. Gunva Trøndarøtter først, og så Astrid. Ja, jeg vil nok komme rundt, ja. Ja, akkurat det som jeg sier er var mer en vimersing som holdt, må stått oss vær til at det er, ja, bønt ut. Og det har vi helt og hoksa, ja, nesten hva sier vita øl og lunsje. At det er øl og nek som vi misser svinns noen med julene, mellom kjøtt. Om noen kan godt vimersing at jeg synes det må være vimersing til noen andre ting mot til tværlærer. Jeg gjør det bare helt kjøtt. Ja, bare ut fra... Nu gengi jag säger till någon glömde jag presentera mig som det är gengi 3 år all lärarskola så jag föll mig lugga som en vattenbestål mellan kanoner att jag skulle ta sig till tickon och här har vi tagit om att det ska vara omvänt så ska det komma från tickon här arbetar vi till att ta som att se då tvillärskipan imon till uppbyggningarna och vi arbetar nu långt öland vi arbetar nästan onkant och önsärdis som det är så flott det är alltid 2 eller 3 så jag vill säga att vändningen är långt igång. Om du ikke øyte til, så er vi et sett uvenning vi at dette her verer til framlever, og mot til det. Og ja, så ja, hvis du underskår vi takk for det. Ja, Astrid Breckman til spurningen, så vi akkurat finner jo selv nå. Ordentlig godt, takk for handa spurningen, eller vi mersing, vet ikke. Ordentlig godt. Sjølvande, jeg har alltid utlinjer vite at alt med er nekk for kjøtt, og bøttene har bruk for rå, og det har bruk for tryggleika, og man kører det bare av skolan, og så blir man fredør hvis vi får en av vike ikke i sommerfru, til at jeg kjenner ansingarståner. Faktisk er det en underviskarståner. Vi er ikke her for at ansette bøttene, og vi er her for at lære til igjen. Jeg spurte 4 flokk i dag, nå får jeg kjenne ikke helt øvelse. Jeg har 4 i dag, og jeg også sier,
Vi tås om allt möjligt och vi halda vid att checka på allt och vi akkurat kvar en tid av att törva. Nu får jag spyrja tikkon. Kvärt halda tid ger en bättre skola, tid i fjärra flotje. Och det var verkligen stort, det var slett inte det som vi tås om allt och okej, jag är på samtidigt, men alltså, jag var inte tog att jag sötte det, det har alltid inte tog att de har det så lite. De helt att de skulle släppa varandra, mer ut och ta veckor var gott. De ville ha aldersmarska telefoner, 14-15 år, kvoss och så är. De kunde väl ha knappa telefoner. De ville ha mer kök och mer uttrott ute, ta veckor var gott. De ville att dävren Pjöts kanske inte var så länge till att det hade vanlig fag, men hvis det hade kreativ fag så kunde han väl vara en långre apropå att stitta skola där igen som är en sorts släår som ska lösa alla tropläggar till det släkt inte. Och det vill det släkt ha skuttar för det kommer ju hata allt av nökronsslä. Onka tälter och inte näka. Bara skriva i hand stilla och roligt. Dejligt. Och det vill det gärna hava kvita talver som vit av Skåne Archehamri hava och i hatalt. Så det finns virkelig helt i egen av att hitta samversen och talvon att dagen. Hallå till som tej helt sötte. Så en mera lustigt time en mera analogan gerandes där. Okej. Hallå till som tej inte säga. Amen. Tack för det. Astrid, hade vi ja, Rane var först, Rane och så Johan. Men det var det stått att det är nu jag är så helt inte intresserad med Johan. Jag är så huxas när Johan. Hur ska det ut på så stort att det är möjligt. Men jag har arbetat sammen med Astrid og Arjon, og jeg har arbetat sammen med Onkel sitter her, skolan lagmarbeid, det er Venjegarskolan, og så har vi forskjellige ærestandes, utenlands og setting. Det som rikker utrolig vel, det er nemlig at det er flere mot spøttene. Det snur seg nemlig ikke bare om å undervise fagfagligt. Det som ganger forut for ødlån til er relasjonen til åkken til dette badne, dette tannåringen, vi sutja mennesker først, og vi først om skilda malborn, vi skuita an kassan som systemet sier at badne skal i. Vi tår om til å si nei, og det det tørver, vi hukser om tikkun, og hva vi har hod til å fære sammen, hva har vi tid hod til det? Hvordan har vi mulig å gjøre det her? Og da må vi ha larsler som tårer, som har dirve, om det ganger mot strømmen. Och det kan vara förbiringt, men jag hade vinningen hinna ändan är så stort. Hvis vi kunde vara här till här stället, hvis skolan kan vara här till stället här ska släppa sig. Nu får det nya fer. Här är det läge kommer nya fer. Så hade det här en stor vinning. Tui vi ränner allt för kött och vi måste pengar. Vi har inte problem med att skaffa pengarna. Hvis vi bara tuima. Vi kunde ta till dömes. Halv sekund. Ja, runt där. Vi snackar här om ovanliga eller onormala överskott. Jag har varit radikalt överskott. För jag vet vi för ett banken. För jag vet för att ta pengar för att det onormala överskott som bankerna har var ödlan som outgölt att ta för oss. Tack för det. Jag vill införa det. Ja. Ett uttryck lite uppskott. Johan Stenberg fannast och så Rakel. Har du med? Ja. Ja. Först till Sara. Så att det är pura rätt som du säger. Men hvis det hittar ner rätt, hvis man söker allt det tillbud från böten, helt från att det är pickligt upp efter, så manglar fagfolkene som skulle vara badnagörn. Här är det inte. Det manglar ju för att styrka det så lätt att det kan komma upp i skolan. Det är stor trubbelage. Till närmagarna som är här, att det är väck från skolan. Här skulle det akkurat ha det som skolan nästan omkant i häver. Tog, massor av tål, det skulle inte skundast under. Och till närlägga från en person som kan täcka sig redan. Annars kommer det inte att i skolan. Annars kommer det läsa ändamålsorienterna i folkhögskolan. Det som kommer att ändamålsorienterna är det som fordrar för att folkhögskolan kan vara ett fantastiska steg. Det är det folkhögskola-loven. Det är några politiker som är avgjort vad ständer i här, inte tid. Tack för Johan. Jag kan lugga lite att Sanna Lökmansbø hej nästa samma på en som tog hej nu i förhåll till dagståndarna. Att det är ofta här att det är en mankel som så sagt det blev. Det är synd du tror vi spårningen. Tar nek retoriska spårningar och halvtid tror jag se som du sätter här. Så har vi Rakel Gerne. Du har ju hånt upp i halvtid. Ja. Också om spårningen från Sarasne. Här som det är inte kunna säga annat än ja. Alltså här har säkert allt detta som du nämnde är och orsöker. Och då är alltid det så viktigt att folk ska vara rävfester. Så jag hade vid det samt om att han är grundvärd runt alla mentan och vi är i utbyggning. Och då är det så större tydliga nämningar och lärare folkskolan här omstöver som kunde göra dem råd till faglighet och tjuna.
Tack. Så en hand Gunva. Ja. Du svar. Ja, alltså Sverigesbunden är nog bara ja. Och det är inte bara att allt som det upplever åren har alltså avskannat, men också det så att det blir äldre, kommer sociala medier, här är prestationspress, här är kroppspress, här är så rädda nek från honom här. Och så synder tror jag där som Astrid då säger om vi kan en fjärrplockare inser. Alltså nu arbetar jag presenterar helt som själva jag arbetar i en skola, jag är inte lärare, men jag arbetar i skolan av Lötton som vikar, stol och så är det en serstova. Och här har vi ju i inskolan här har vi ett uteskola. Som nämligen är ute, det gör också annat, det har vi bara talvundervisning och det tycker vi gör rädda för nämligen att göra också som följs meningsfullt på en annan måte än att bara sitta och skriva och hitta talvne. Inte det bara det man gör, men det är rädda det som ofta ska till, när man gör boklig undervisning. Jag får en mer dynamisk en skola där, att jag tycker att det gör att man tåler och orskar bättre att vara mer i skola. Så man inte alltid ska bara säga vi ska sitta skola där, vi ska sitta skola där, men man gör det innehållet meningsfullt. Till dömes till så inte folkskola, men det var då så om man nyligen har klattneutbyggnaderna av glaset. Så är det liksom så att ta det hött och jingo sig utbyggnaden som gav mening för dig, så gav det också mening för dig att ha till mer boklig färdigheter som stöttfröje och målläggare och så som inte hade ju mening för dig annars tror jag det hade också annat som också gav den mening. Alltså att det inte ska vara det här ordentliga talvo andra där. Och det som Johan var inne att det är folkskolan som säger det, alltså kanske göra skolan och lära någon snägt större frals att inrätta sig själva. Tack för det goda vinter. Vi har en spårning. Skilja Lennon. Ja. Till formar lärarfällan. Ja, Jakob Belli, formar för lärarfällan och lärare i S-skolan är kvar. Tog nog töljan årsören jag om fraver och östen först om tojna till coronavär. Vi glömmer kött. Corona var en hötta fall, men skolan var det östen gott. Vi lärde att flytta och längt imot till töckne. Men det var så att skolan där runt var så närmare var det 8 år. Det var små om balkon. Läraren hade gått att tog till att nästa närming. Ingen klocka ringde in och ut och åter och fram. Vi skiftade till lärargröna togna och det var övner. Ta var det en äcklöjning av flera läraren att ta närmingar som strujast i vanliga skolan där någon kurva som de hållt upp hösten kurva ta lekstetet kom. Ta var det plås. Jag har alltid till lärdomar som de prövar att ganska långt efter. Jag också bara hur flyttar vi dock till en skola där som minner om det. Och hur vill jag tid och när vill jag tid göra det om det får allt. Tack för handspåringen. Ja, ta ver till första tror som markera. Ja, Astrid. Ja. Tusen så minns det är corona. Jag halte att vissa lärare trivast så kunde arbeta vi akkurat tog. Sjånt må Lashley tagga outcher helst landa. Men hvis vi får færre skrivstov i oppgaver som vi sitter vi timer, at noen timer. Særlig at vi har landstorsfolk som alltid skulle prekva at jeg har landstorsfolk i skolamalen, og som bleker og nødvendig oppgaver til dere i kvossesør i 4. år, minst, men sikkert ikke mer enn det. Til dømes undervisningsgangene som bare blir bleker i åkken, man sitter utfyller, copy-paster, 100 papir, 100 av oss som er for i ångaløn, og formar så att det var inte till jag vet inte funnit ut och säger inte helgens alltså jag har ju ångan säga näka hur skulle göra detta outchepes arbete vi får inte en aktion för det vi borde ju haft för verkfall också i folkaflocksvaltid är inte slash vi på verkfall långt tid när okej bara så vidare jag är ultra limrig för jag lär fälla lät mig som lärare för gott skilt släppa att undervisa. Ta nytt att det är följe efter jul. Nu har vi jola för en värde. Nu släpper jag faktiskt inte att undervisa. Lycka fram till sommarferierna. Det ber inte till. Man klarar det inte som lärare. Vi måste släppa in i flock vi måste släppa att undervisa. Vi kunde inte vara avbrotten flera för om vikerna. Och politiker har hållit att allt ska ut i skolan. Allt ska inte ut i skolan. Lärare kunde inte bara hava allting som de halta uppe i tøyne på nu eller spännande på nu. Allt ska ut i skolan. Låt oss för gott släppa att undervisa och i tøy som vi hava lise och det som vi då väl. Du tar vita lärare kvart det då. Ha? Amen. Tack för Astrid Bräckman och så är det Jan Skålom. Ja. Prøver samt vi ska ha tøy til enkelt. Det som är också jag billigt. Det är man för det första ger vi skolan någon 3 till 5 år. 8 år.
så skapar det trygga karmar för skolan arbetar ut för tätorterna och vi får problem med väck vid att folk inte sätter fast där. Heter folk en stor hopp som är fastur, inte nek utskifting inne, är det större chans för att kunna göra dessa brödningarna inne i skolan. Så har vi lastan eisne törv för kanske att möjliga, kanske att få ser puljo. Kanske så vill avsätta pengar akkurat till så bära, men så måste han hackra jotta. Och det ska till. Vi kunde finna pengarna vid att omrokera i ministeriet och ta omkring minister på sig och ner av 6 eller också här så sparar vi kanske 2-4 miljoner eller whatever. Ja? Men så kunde vi se att men så ska du släppa vara flocken. Så man släppa vara samma vid mun och töjme mun flock och i fri. Vi vill kasta i öst och väst. Kanske vara flocksläraren här, då får 6 timmar i flocken. Okej, ska jag ta mig av 12 bötten eller kanske 15 bötten och vara han som ska vara här ihop som tar ett tryckläge och tar ett truvna och är ju omgått så han visste om. Det här problemet ju lärare man släpper vara samma vid bötten. Tack för den skål. Gunvar vinter till första året och vi mor runt ja, okej, vi tar en spurning att Gunvar och så en spurning. Ja, Gunvar vinter. Jag faktiskt redan jag lägger rätt nu hade det mesta blivit sagt som skulle sägas så jag vet inte om vi bara skulle ta spurningen. Ja, men vi tar spurningen. Och så kan Gunvar vara den första som svärar bara. Ja, Joel. Ja, det är faktiskt samband vid det. Jag vet inte om spurningen är väl eller kanske något annat så vet, men så som har väl lyst folkskola låna så är det grund inte mycket föring för att arbeta sån här vanligt. Och som man tänker en sån skola som med friskolan av Välbasta som ju behöver arbete eller next så är alltid. Så jag bara spyr att tycker som vita alltså för föringen för att arbeta på handa maten som du inte arbetar för nu. Bara till evigt lite spyr för Ja. Kristina Joros. Ja, nu är vi där. Hur skal jag färre ut vid 25 närmgång ensamöl och för undervisning och tar så imsker och häva så imska törver. Och så i Sverige att det 2 lärare. Så kan man färre ut och för undervisningen. Så kan jag lukka säga att det är alltså det är allt som kommer utanför. Lärare som du säger vet akkurat hur man kan främja en god undervisning. Spårningen är gev läraren skola stålna attor. Så skulle de nok få undervisningen blomstra om det är inne eller ut. Och ta sig på att eisen till att lärare inte skulle vara administratorer. Vi går inte allt och nek av tog in. Steg 2 onda så lätt det eisen jo. Ja. Ja. En stort filmmässig ja, nej, vi färrar runt det ävne ja, tog vi det färren akkorter i skrona till Jordan tog att vi börjar vi sin sättne och i halvt jag folk har bruk för en kaffestege, inte under med att ta sociala parterna till någon. Så vi stäcker nu och så färrar vi att börja åter om akkorter i senaste läge. Ja. Tack till välövne. Ja.
Hej, nu är vi klara för igång. Vi såg Jakob Eli i färden att reka här uppe i Eisne. Vi får bjöd väl en någon Eisne upp här. Ja, velkommen opp etter. Sommerflokken vil skifte ut, og i sommerflokken vil det ikke skifte ut. Ja. Det bara tid som... Ja, nu är det där, ja. Ja, okej. Ja, ni reser nu. Jag hodlar för bank till spårningen så där. Ja. Tövliga, tackar för tjänsten och Louis hjälper oss. Ja. Punkt. Ja. Ska det sätta igång. Ja. Jag säger tack för det och så. Hvis du har sagt. Ja. Ja, så är vi är klar här och vi tar finns utskifting i 4 flockar och 3 flockar har samma välevne som vi tog sista charge nu. Och nu ska det handla om innehållet i folkhögskolan. Det har vi Jakob Eli tolkat sig som till läring och föreläggar och så framvägs. Och vi börjar jag ska presentera bara väl en fest eller gossur som är kommit upp nu. För Charles är kommen Björkberg Wickens och Edith Dahl Jakobsen är kommen upp för Januarflocken och så har vi Louis Reinders Nilsen för Sambandsflocken och Leivor Simonsen för Folkaflocken. Och hinner tror jag det som Jan. Fru Björk från skolan att Trönne har en spurning. Först, jag hade att vi fortsätter lite inte det samma ännu men till ordan. Ja. Eller den ja. Hej. Fru Björk Friheim är Stjória skolan Trönne, är SSC-lärare. Först och främst jag hade fantastiskt att det stod upp till där var på bara sitta här och sätta en spurning. Så tack för det. Och gå ett men jag tycker vi tycker att jag får Lucas berätta om Lucas tacka tror jag att det sista ämnet som är och det var om omstörna dynamik någon lärare i folkhögskolan. Vi är så särskola men jag vet att vi är ju en pastor av folkhögskola Skipan. Grafen chat här visar tydligt att törven och ser öknen och vi märker att tydligt ut i chocken och när man kan tala chocken växer år efter år. Och det märker självande är att här karmarna som vi har kvadratmetern blir inte vänt större bara att jag nämner att det hackar. Så omstörnar så chocken blir trängre och trängre efterhand som fler och fler bötten kommer in. Och vi har bara en särskoleland nu, vi har särstover runt omkring. Och för åkken ut i skolan av Trönne är det inte avhåverst om man behöver huxa, närka och att tog ökt någon vi kände plossa eisen till åkken. Ja, en uthørselig spurninger om plass av serøkjen i Folkhögskolan. Johan Stenberg? Ja, vi kan handa. Når du kan? Ja. Sjølstore har vært og hukte på eisen så omstunder står seg om, og vi er alt samt om hemma bygges så en nødvendig skole til skolan av Trønn. Omstunder er så sterkelig vanlige vi kjente ljå, og i behøver mangla plass og ampo og møbler som kunne brukes, og ikke minst tøknen som alle andre har ute i folkeskolen, han tatt helten, er røntgen skylder den. Så det är underprioritera öke som virkelig har bruk för det att vi ser in här. De har sannliga bruk för det virkelig omstå. Man kan inte göra tajman som har mest bruk för det tökne och öron som kan hjälpa dem vanliga utgör och vanliga omstöver. Det må brötast. Ja. Det är spårningen här är inte två spår. Örmen handlar det ju om att törven är växande om man nöktar att han törven men samstunds handlar det om
ber det til å gjøre noen fyrbyrjan så at hørven ikke vekser. Ranskalo? Jeg halte at det passer øyla vel inn i eisen til siden omfør som er det innehalt i uifolkaskolen. Jeg har også, da man ser at Torfrøtjet her, som skoleleiere, eller skolestjåre, at cirka 4, at innehalt i utøyne skole er høskende og nok, og nøkta tørven og røkker folkaskolen, da kan man det ikke er her. Det er ivist det ikke ena løte i, men jeg tykker at Sivnauren til Heimon og til Øtland som gengelskolen, han er eisen mestre av oss. Så du blir mestre av det så eller så. Og vi har bare en illvilje ofte alltid til stånen eller til Heimon myndelager som vi er av at si, ok, fint. Nå tar jeg av den avgjør, vi bruker penger skole til, nå bytter vi en nødt skole og gjør det virkelig. Og det er liksom ui akkurat velskere her at vi skulle tåre å gjøre det. Og særlig at det ser ut. Takk for det. Jeg har alltid vil gjerne høre fra at han må nødde vel nå. Bjørsberg Vikkens, ja, gjør så vel. Ja, jeg har vel sendt ho at spyr i atter til at jeg vet ikke noen ikke om etter ikke. Ta det tørver at utbytja karmaner heter skal det så framhaltande være i havnene eller det mer tørver at utbytja rundt om i landen for å nøkta til tørvene. Så at tar nämligen kan inte nöjas att skulle färdas till havnar. Ja. Vi har faktiskt rättlanägg ser till på runt omkring och i landen och det halde är ordentligt gott. Det är att bara för några faunar så flotta folk eller böten ur sore eller avvera eller havnar byggva i skolahemmen och det kunde de vara som här var säljan att vara i skola och i nær omkvarven. Kanskje ikke nødvendigvis at i skolen om man hører til, men i ødelføren så er man slipper fra flytta hjemmefra. Mer man enn i folkeskolen nærmere. Så det er ordentlig godt. Ja, jeg halte til at en særskole i huset plass i havn. Med en person akkurat nærmere er jo bøten ur havn. Ja, takk for det. Jeg halte vi færre først og nyve til det som er innehalt, altså hva er innehalt i læringen i folkeskolen. Og vi har spurningar. Har vi det? Ja. Ivan, Niklas. Nærmere spurningar. Ja. Ja, har nu jag skulle jag sitter att det sista. Det är plötsligt det timmer av att höra att trivnavern är så trubel och att läraren eisne har trubel get trivast och inte minst att här i samband med skolatran. Det teaches ever nog joggingångande halt jag och alla välfärd och öchen att här är trubelagar öde nekva stjärne och tog ju också om det inte kunde möjligt nu vet det lämna sig salarfröingar är sett in i skolan i Klaxvika som är röntarskipan. Om det inte är en måte kanske eisne komma in på och böt om trivnaden så får man kursus vi en guide hjälpa till att inte mer här och stjärnan och det kanske utvecklas än mer till något annat. Ja. Tack. Kunde gå också mer hörs från time som inte har haft år igen. Leivor Simonsen och så Louis Vattna. Ja. Ja. Det sjående til omstøvende til time som har vært troplast skulle sjående bedrast og skal skolen sjående nøkt at han tørve som det har bruk for. Og man er snikker det som vi nekk framme til samband med bojelistan til å komme til ugreinninger og alt det. Det skal hente nekk sjåtere. Men det er eisen en symptombehandling. Og her man skal helt hitje, man skal ikke helt, men man skal eisen hitje inn i skolen. Nu för att ta som innehåll i skolan. Kvärt är innehåll i skolan och hvis man tar sig om att skolan är en grundskola i samhället så är folkskolan eisen byggt av två skolor här vi tar som grundförläggare så som läsning och skrivning och läsa malförläggare och stöttfröje, naturvisent och kvate, tökne och så framvägs och eisen tar i praktis. Att vara skapande, vara kreativ, handalier och arbeta samstarv, uthållande, dirve, viring och det som vi framme med att uppbygga och till folkareje och liv. Och det ska vara i januari. Alltså vitan och i praktis. Och det är därför lite i folkskolan nu. Nu tar sig redan om en kassa över att skulle oj och så firma den kassan som böten här var man kör en trukant i nät hål som en trukant och en fyrkant och i löten viskar det som att det är för lite är skärp och vi har för några loter här att inte släppa i den kassan
Jag tror jag kan ska pressas ner vid en förra kant. Och så från jag kan gott fortsätta med. Du förstår att det lov vi lever. Och tack för att det du forskar och sjön ivra att det som egentligen ämne skulle vara i omfärd nummer 2 som var förläkare. Men Luvraner stillsen, du har äst i handen uppe. Ja, tack. Jag är färdig att lycka vi märka till att nu kommer det som graf när vi fravärne och där fravärå. Och omkursvägna så gör jag faktiskt att nysövna på en vägen att så är talan om misstrivna till det inte är i skola. Og jeg ser til stortlager og hukte etter fraværende, nå er jeg lærer i Østene, og jeg har arbeidet her, til sånn som nekvarene siden 2006. Og hvis jeg ikke etter fraværende tja, mine nærmere, største årsøkjen til fraværende, nekv den største, hun er at jeg er utenlands og ferest. Så er det sagt. Annars, spurningen är kvart innehållet i folkhögskolan ska vara och för omstöver skolenämningar och lärare häva för nå sån. Sambandsflocken vill räcka en framtagsfusen politik och kristelig mentanarstøy. Folkhögskolan ska vi stöja i hemligare mentan, men att grundlägga nämningarna om förska mentan och hjälpa dem att fäta ärar mentaner. Innehållet i folkhögskolan ska självsagt vara sambands folkhögskolalån. Och vid sambandsflocken som det sagt flere ferier, vi vita at første folkhögskolan en av grundskolan under alle menning av førska samfunnet. Folkhögskolan først og fremst en undervisningsstående, her lærere skulle ha gode arbeidsomstøver, så tar kunne virke for at nærmengene lære og åkne seg til grunnleggende foreleggene som krevjes, ta tar for ut i arbeidslivet, og i lære, etla under utbygging. Så tar kunne gjøre gagn i føreska samfunnet og halda av bygge land. Alt skal ikke inn i skolene. Lærerne vita hva innholdet i folkeskolen skal være. Større avbjørningen er at lærere og i alt og lenge tog har haft alt og lytla tog til at røkja alt og negvar oppgaver. Ja. Vi vill trycka ett här som är lika 2 minuter. Är nästa Leo. 2 minuter 3, fast mycket. Nej. Nej, vars på en halvår andra. Ja, helt stort. Ja, nej, vi vill trycka att alla nämningarna får att här tjänster och hjälp som tar var. Ta man tåsar om skärmar så sagt ni är och ta sagt ni är faktiskt i samfunnet över huvud. Ett hotak och jag vill leta, jag finner det inte att säga det här ösne. Og det skin som tallkilding. Jeg sagt at man hokser seg i sin rom, når det skinsamt at bruka tallkilda løsner, når det ikke. Og så tar man snakkar om at vi må ha tallkild dannelse, og vi skal arbeide ved tallkild og dannelse, og i føreska folkeskolen, så vil jeg gjerne frabya man lukka den tallkilda parsten, til åren du klar til å være dannavur av tallkilda økjennom, så måste du være dannavur som menneske. Og til her okkara høvesoppgaver. Vi må få ta på plass først. Takk for. Ja, takk. Jeg vet at vi har flere spørninger. Edith Jakobsen, hun er vi mest her. Skal du lova til fra meg først at den neste spørning, kanskje? Ja, det er fint. Hva spørning har du, Ebjørn Stør? Ja. Hei. Jeg har en spørning. Vi vet ikke, jeg husker en du sier nemlig at læreren vita faktisk selv hva det skulle undervise i. Och vi tar en ölla stor administration om man even undervisar styre och nam och allt och att snacka om och vi manglar pengar i skolan. Jag nägar som tårer att minka om till administration. Ja, jag vet inte vad jaunarflocken säger till det här, Edith Jakobsen. Kvar är du här som vill du läpa handa spårningen om? Jag ska ligga få sagt några andra ting först. Jag vänder fin att det låter. Ja, så för få Rani och Gunvar först år här och så vänder vi åter till ja. Jag ska göra stort. Det är en oskickers in i förska samhället och kommunalens regi och till landen att det handlar till att vi har fler andra mitten toppen och det som är av golven och bottnen så går allt nägg bättre till av alta lashliteri det ska väck och är släkt bench för har stitcher fler stones som är i nyrest. Tack för tack Gunvar. Du är ju från framsökn och som vi för att väl på era gera nej och nöjskibaner och är hade outjust att ta spärra och i leonen här är ett gott attack så ja det är villigt till för en hit.
Ja. Hade vi det en spurning att säga? Bjärstor? Ja. Ja, jeg heter Anna, og jeg eisende folkeskolalærere. Og jeg har ikke avgjort enn hva jeg skal sette min cross. Jeg mangler å vite om det som tid som stander her nå, og det som har vært, og det som kan skal komme. Jeg har en sånn kjensle av at det personlige hovedlegninger om folkeskolen. Tid øyla samt, og tid sier øyla som samt vet jeg nå, og som følger vid mangler folkeskolen. Men det som overrekker meg, det kveld så at tid for neste sted, dette for enkre og uttikkere av Flotje, og uttikkere av Berglandet. Og altså, selv halte jeg at folkeskolen det viktigste av øyne som i landet noen, at arbeider vi. Jeg synes et flashback alltid da etter å få normale til cirka 4 år siden, tar vi vår og en lukkende fundet. 3 år siden, ja. 3 år siden. Her ble det tog sånn nekv og tvøylere i skipen. Her ikke hendt særlig nekv av øtsen, og det var eisende lov og øyne nekv av ørentingen. Hvordan vil folkeskolen prioritere av uttikkere av flokken? Hvordan høy en prioritet hever folkeskolen, som mener vi så viktige? Vi kunne spørre hva spørningen ordentlig. Hva hadde dit ferdig holdt vi fremt beina veien da det kom inn løktinge? For første 2 måneder. Løyv, du slipper først, og så Johan. Ja, og så Edith. Ja, takk. Jeg vil bare vise at du spørs hvordan enkelt det Sambandslokkeren hever det utørslige og usunnere velskra, og de avtørsene som standa og i velskrane, de å fortsatt. Og det att sätta för på mot skotcha Oslo, att avtaka väsarferierna, att styrka tvålärarskiparna och hålla flocksmarsch och 2 nämningar, fortsättning uppgaver och så kommer ösen näka vi att göra en hålltar att land och snacka vi till hackre för hackre utbyggningar och att räfesta att handla till ösen nämnt och i stävningsgraden och jag att man att kämpa en allvarlig kamp. Och jag hoppas att det blir valt. Och jag hoppas. Alltså det skola folk av rang. Det 8 ur skola och i Saltnäse. Jag älskar skolan. Jag lever för skolan. Det är mitt liv. Så jag lovar där. Alltså det här det går enkelt och jag ska gå så jämnt ut. Och i måndag. Ja, tack Löv. Johan Stenberg och så det nu. Ja. Ja, jag att det har varit pastor av en liten flotche gör det att det sitter lättare har avskan och allt det som ska läggas fram. Och så och när det sen så är vi där och samt om det här som vi förra fram i välstruden häsfär. Det vi stand ut som en flockar samt om några mål som skulle läggas för så folkskolan det som vi drar bära fram och är bära fram över det det som vi talta. Tack. Edith Jakobsen. Ja, för svära spårningen någon cha Anna. Jeg kan vise til her, og til noen som sitter her i det, om at jeg stand ikke sin i at jeg er sjakk som jeg venn. Men det som er ferdig å si, fullkomlig og tror vi hoksjoner til Janne Flotjen. Det er vi samt om. Vi har en konsensus om at det som vi fører ut og boer fra, det halter vi død. Så det er ikke privat AH-mål eller private tanker som jeg kommer vi i det. Og alt som jeg ikke oppfører mer i det, nu är ju nutchi här som och jag har sjön det inte folkskola som säkert ett land här i det men är så innerliga och ut i miljöerna äntligen och nu vill ta så om tvålärarskipan och det inte upp för mig så senaste veckorna och så lite senaste dagarna här jag har hållit om hända spårningen som jag finner för hålla mig till det att ut i musikskolan har vi haft tvålärarskipan och i Nek herransvar til her i arbeid dagligen. Det vil si at vi har orkestervendinger, sammanspel, kor, et først her det nekver næmingar samleier, og til kvønda i vikene, ta vi minimum 2 lærere om til undervisningene. Og det er fullt og fast under vi ætlån timen som har steget oppi det og sagt at vi lærerskipan skal rævfestes, ta herma med at dette er noe som vil lide landet så lenge. Og jeg skal vise deg noe om at vi er valgt av ting, så fører vi dette til lærerskipene. Så vet jeg ikke om jeg skal
för halda mig till spårningen eller om vi ska få göra det. Du först a little longer snore to det är först för du tar år ja. Ja, kör väl det. Fint, tack för det. Det hoa lite stande här i det. Jag har själv inte i Österskolan någon. I heja står vi här och i satta flotcha så det är dejligt att vara åter kan man säga. Och i Österskolan här vill man danna var i att förhålla sig till den konkreta spårningen och till hva skal innehållet i folkskolan och vara. Och hva omstøver skulle nämningar och lärare häva för att nå häson. Jeg i autofætan at folkskolen skal danna bøtnene som forviden, gled og heil mennesker. Han skal menna allbyggving, så at jaun var være middelen til boklige, og til skapande og til kreativa. Til eira suttest atter og i nomsatlandet. Landsrønder legger ikke i forvittne, tålende, samstarv eller kreativitet, og jeg halte at man er avtaget der. Folkskolen er Tack. Folkskolan är en fantastisk institution. Folkskolan är skalt lojme som binder all folkskola samman och säger något om åkara samlägga. Hetta må vi verja. Ser AH-mål som kunde skapa klassamon har det inte hemma i folkskolan. Floksläraren må få mer tøy till sitt arbete och vid eier styrke om skolavelaingene eisne. Läraren ska undervisa. Han ska inte sitta och dokumentera ut i Tomanheim. Och ja, som sagt, två lärarskipanen hon må och ska styrkas så bättre tog i den enstaka nämningen. Kreativa och skapande lärargrenar må virast av samma hatt som alla era lärargrenar och där skulle ha en naturlig progression genom årene vid diktation undervisningar tillfälle. Och så halde till sist eisni att man eira taka nämningarna nekmara vi och att lägga till rattes undervisningarna. Hetta fyrir att göra där man oknarskap och sånna gärande steg. Tog att här och i Österskolan fick jag stora parst av min dannelse till nödja årene i Tjecker. Och vi var alltid vi lärarna och tjockon och definiera och hur jag åkara gärande steg skulle se ut. Och det är jag så glad för det. Tack för Edith Jakobsen. Jeg har en relaterad vimerking, ikke bare det som Edith akkurat nå sier, men et Ludi Gjerstadshof, han skal fremme selv og ned. Jeg har starvet å se noen i noen år, og jeg har arbeidet med til en annen ved Talgildes Byggving, altså gransk ved Talgildes Byggving. En dag før støys Nomsatlan, nå nevnte du Nomsatlan, Edith, kom 1. januar 2023, og her var Talgildes Byggving. Løyv, du var eisen i at du jo leivor, løgt at 3 timer sibunden førleikene, som akkurat nærmengar skulle doa til det lio. Det vil si lesing, skriving, rockning. Og så har vi lagt disse her KT og Talgildes Byggvingsna at 3. Alle lærere vidt av oss ned. Og så nødvendig førleikene, der skulle innebæra nusle, fætan, teldelig hoksan, medingar, evne, samskifte og samstarv, leitan og vidger og skapa. Det er øyla fin år. Det er helt ekstremt vel åra Nomsatlan, skal lukka sige. Nærmengarna skulle med landa doa bruka KT ampo en skilagåan hot, skilja og meta og møvleikar og avmarskingar vid talgildun loton og ampoen, meta hver avleinkar nusla hese loton og ampoen kan hava fyrir teg og samfelleie rundt deg, meta sambandet mellom menneske og tøknuna, hos deg avvarska hverst anna, og hver avmarskingar teltan hever, de skulle lære trygt, kjeldekritikk, høskande atfer, verje og personlig virun og talgildun milon. Otroliga föröver en otroliga välskriven Nomsatlan, men tar man bara skävar i utflattorna, och det har vi gjort. Jag har Kanada, jag har ringt runt i skolan, ringt till lärare, jag har ringt till KTV-are, jag har tås av vi folk av min namn, av alla min skolan, jag har tås av vi en rikviga fölkje, gott nog bara det som man kallar för desk research, och nyhetstövan är grej, jag är nomsvisande deltna, vi det är ångan vi kom. Absolut ångan vi kommer vid Helgels Byggvinst. Självt om hon steg här 3 år. Det vill säga, vi har inte lärare till att undervisa bötten och i nökron av oss, nästan ångon av oss tinknon, som stannar och är så här fackre Nomsatlandet, och vi har heller inte för så vidt orskarna eller lärare att undervisa läraren och att undervisa bötten och ut. Självt om ankrar glottar i att homa Nomsvisande deltene vinner från Skajon och så framvägs. Kunde tid förhalta det kom till här, att det är så störst glopp i mittlen till fackre åren i Nomsatlandet
och han praktiska verkligheten att det kommer till detta sera allvarsamma evne som för att kolvelta allt som vi kallar för förläggar i folkskolan. Lov du sitter vi finger handen upp lunch du släpper först. Jag har en så outgjorda mening om att jag nästan på loftas. Alltså ordene att det är en iverambitiös ordring, ingen klarar att leva upp till det. Och som säger Johanne, det är nejot att vi får fri till att arbeta vid dannelsen och att männa tar grundläggande faglig och kinsom och skilaga och konsekvenshuxande allt hattar skall upp på plats först. Det är en orsak till att det är 18 aldersmarsk och är inte släpper att köra bil. Det är en orsak till att du inte ger en badne det var inte en motorsag i hånden. Badne klarar inte handfärd etter ampoi for olyckan. Det stens obøtelig skæja og så. Hvor hunden gjør vi dem disse skjermene? Hvor hunden krever vi av læreren at vi skulle lære bøttene av være talgilt danneie. Det er ikke en gang å si man kan takk. Altså, men skulle det ikke være talgilt danneie? Absolutt, men det må være danneie først. Ja, men hva gjør vi så? Brøyder vi verleggen som kommer tattere på det som stender her? Eller brøyder vi det som stender her så det er minne ambitiøst? Du finnes det synder at det er orealistisk? Ja, altså jeg finnes at man ikke tårer at huksa når det er nå må det endelig ikke halte til at er talgilt forskrekt. Så jag man damer öliga väl till talgilt ampojne. Men det är skinsamma talgiltingen och när är robotnen byggven. När har det också så att grundläggande förläggande som krävjas till att handfärda hos ampojne. Det är det som är min. Ja, tack. Ja, jag hade Björk var först och så Rene. Ja, Björk, görs väl? Ja, jag också ja, om man kan säga först att jag har släktslärare eller något tillagt så jag kan bäst uttala mig som förälder. Och har en dotter som går i första flotche som faktiskt kvann enaste morgon och kvarskväll säger att hon vill till skola. Och här säger sig ha ilte budsnon och renner hostacenter och så vidare. Så det är ett område som faktiskt rör med något snäck och alltså nummer 1 vi har talgiltingen som var spurningen på att nu tema alltså boje till bötten är äldre. Det blir till att introducera för så vi behöver inte skärmarna för en dag in i faktaskolan. Nej, jag var faktiskt samt vid Astrid om att vi skulle köra en gång här var alltså skärm talgiltan skärm inne i stoven. Jag vet inte så ofta att det fortäljer att jag har hukt och filmat det och alla strålarna som kommer in. Men jag har vi ösnen en vimerskning om att det blev sagt att Folkskolan är undervisningsdepel, men är halt jag vid ha flott och till att han är inte bara undervisningsdepel långt, han är alltså också en omsorgsdepel. Ja, tack för det. Och vi får göra och vi märker att Lutsen stitter vi har gjort här till så vi får allt framåt och så möjliga några spårningar till. Redan först. Ja, så just bara så ser bara när jag ska göra stort. Vi måste det här så då har vi här så spelar spårning först. Jag hade eisen omsätter danska som allt annat som kommer. Det har varit swish. Men det är nog inte det omsätter danska. Det är rockning. Flott omsett. Wow. Det är inte nytt. Det är inte till att för virskifter. Låt oss göra underskatt. Men det är några örvelse i Färjön i Danmark samman med vi är örvelse samfälla. Vi är helt örvelse samfälla. Vi har något att bant åt av fjordarna. Vi har alla mäten som bant åt av fjord. Men är vi inte lika jocken digitalisera samfälla som det danska samfället? Vi tar väl över det. Men vi ska inte omsätta allt danskon. Så som jag säger vi är att gerande stävren till botten ska avspeglas i rönton och i sån här. Det är inte så som vi upplever det där. Alltså landströntnar som skulle väck det binder och till att nej vi måste undervisa efter att vi skulle till rönt. Vi kunde köra levande skola. Och så där sista ska svära om då. Hon är inte svär. Jag kan säga att tar man kommer till samgång och samröringar så kan man få något i ett samgångsskäl. Och det är bindande. Och jag vet som flocksformöver för stötterna till biflösningen att om jag kom in eller inte så kommer jag sitta i en arbetsplats. Och här vill jag absolut arbeta för att få bäge normarna, bröttar, tøymanar bröttar och få in i en avtal att skolan ska få, läraren ska få och läraren ska få 3 till 5 år skola hejt vad kommer vi göra. Tack Janne. Komma. Ja, jag vill köra en nytt att säga. Jag öla sant vi lov och att vi skulle ansätta hur så kött vi alltså introducera skärmarna. Och ja, det som Edith och Rania har sagt att landsrönten är skulle borstor och östen du vet några av dem alltså jag minns det för att jag tog landsrönten till gott någon länge sedan att
så för öra negativen för att lära och hur man brukte skipanen där helt av något tvatt. Och sälja landsrunten naturtökne hade alltså tager naturtökne skulle ju vara en lärgrön som man kan få göra praktiska rönder, man kan vara ute och man kan skapa en dynamik i skolan som jag då säger om och istället för så ska det vara så anrätta efter att det ska att man ska klara en landsrund till halvdelen något tvatt. Ja. Så hade vi det här var Johan. Ja. Ja, du markerar lite att det visst ja, nettopp. Johan först. Ja. Ja. Snakka ut Johan och Tacy the P-rock och ni hade det här Louise nog så väl att det är nog så långt väck från här som Louise gånger för sig in i skolan någon. Samstundes som man ser hattar, ja, man ska danna sig bötterna, så skulle vi sätta för på för telefonen och skärmen och så skulle det ha en rund här vi får upp till protokol och så släpper vi inte bruka hattar till att föra till protokol. Det hänger ju överhuvud inte samman. Så att hvis man ska ha en näkaus ner så må man bryta hattar. Det som huvudsänder och samtidigt liv ta vanliga dannelse först och läringsna till det som skolan ska först och främst röna. Hit kommer så speklar vi. Skolan lärer bötterna att bruka tältena som ett anpåd att lära vi. Men det blev sett, nu kom jag till Tunnliver, det blev sett en ölig avhavärd spårningar upp på Johan Arren att tilltäcka börja i ett avhavärd fyrbrygte som är att 21 altar innar förläkare. Blev det inte kolvet nu netto vi är så här till och vi vet lite någon och öllnes ner. Lever du just några tankar om det? Ja. Lycka först svära spårningen som är. Halt kött, ja. Fackaflocken hever ena suje. Här det handlar om skola och uppbyggning. Så det är helt säkert något som fackaflocken räfester. Och grunden är stilla upp till nämligen fyra att få hackriottan till fackaskolan. Fackaskolan är bemen finns spärringar och effektiviseringar som ett annat för spärringar. Vi varsklanga toy. Ta som akkurat bøtt, så det ikke det som viktigt. Vi er ikke, bøtten er ikke en vindmiddel, eller en firelight, eller en biler, eller orsle av orske som skal effektiviseres. Og så til det tøkne. Hvis en lov ikke er å undervise tøkne, så skal noen ikke undervise tøkne. Jeg halte ikke man skal banna tøkne, men det som er å undervise tøkne, skulle slippe undervise tøkne. Vi har bruk for en fjellbrøttere skola, her, altså, Folkaskolen er den eneste av løsleien som vi er tvungen i døgnet. Og tog skal han være mer fjellbrøtter. Det skal ikke være så at vi tvinger deg i døgnet en lei, her så nek føler at det ikke etnast. Og tog har vi bruk for det. Men det kan godt være onkel skal tvingas til undervisning som ikke tøymer, men er vi ikke en breier ting her på en tås om hver førleggere folk, i behøver skulle heve om 20-30 år. Tar vi det ju så stövna på att nu vi tror det här spårningen alltså är inte rätt spårningen kvosso vi häva töcknarna vi och så framvis. Tack Leivor. Ja, vi är här vi är Björskfest, ja. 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 Nekvinna till talgilda äntligen men om innehållet i folkskolan. Alltså vi tar så kanningar från akkurat om hvordan salarhelsen til timen er, og det så vi til norske. I Osland og Kanada er helt nere i folkeskolen alder, og det ser ikke godt ut. Så jeg halte at innehalte i folkeskolen tog at vi er så lite sammen, altså foreldre er så lite sammen med sine bøtt noen det, at når jeg omsorgene arbeider noen eller vidane, og som har kommet inn i skolan, at lære om salarhelse, om tilknytte, om egen budskap, alltså om gärandslöv, hur lever vi ett liv som människa. Och med ett annat fjällmäntan där vi dösen tar så när jag kommer där. Ja, jag har alltid att hese virskiftene kunde godt komme på innehållet i folkeskolen. Tack. Och ja, Løyv, du är nästa listan, men vi tar spårningen i mitten här allikevel. Jag är väl nöjd med till dem. Jag ska spyrja. Johan är det. Jag har titt snacka öland om dannelse i skolan. För några år sedan så var en dansk sättningar skriver ut som blev lagt ut av sociala medier här som det var bra för föräldrarna om att det var hemma att man skulle lära folkskick. Alltså hemma skulle man lära att säga många tack och gå en morgon och vinna och orsaka och allt det där. Och att vi i folkskolan skulle sörja för att lära dig före stödfri, angst, ängst, kristne, hemstjärlär, naturtöckne, lövfri och allt det där var själva.
Så, en spørninger til hva innehalt folkeskolen skal være. Det okkar oppgave å lære bøttene at jeg skulle si god morgen, mange takk, gjør så vel, årsøka? Jeg halte ikke min oppgave back to basics, alltså, ja. Purast. Till det fackliga parsten. Ja, det nej, Löv är först, årsöka. Ja, Löv och så det, ja, och så ja, alltså har det hänt när upp? Ja, så jag ska svära här som spårningen har kört Johan. Alltså, vissa bötterna ideellt så lär du bötterna att ha hemma. Tar närmingarna som inte då att här tar komma in i skolan. Tar få att här vidare från er. Självant. Men ideellt ja, så då det till att det kommer och så är allt vi öden närmare. Så förstår du inte hur det fackliga parsten. Chockera folkaflochen. Jag har faktiskt undervist och i KT är då där väl. Tack. Edith Dahl Jakobsen. Tack för det. Kvar var navnet? Johan, ja. Sandet det, Johan? Nei, det ikke beinleis arbeiden til læreren, men jeg halde det mer komplisera enn så håast alt. Tog at dannelse det at du hever etter, tog du hever glemt alt det du hever lært. Altså, du tider det til døgn, og du er formet som personer. Som vi ser fra en sier at dannelse kan skiljas som livskompetenser. Og det börjar ta det baden. Först vi föräldrar, så gärna vi pedagogen och att ända vi läraren. Alltså det är en läng process. Och ända mal är att du ska göras ett självstövet och arbetarfullt och huxande människa. Ett annat människa är alltid vitande, men inte naturliga av skola. Alltså du kan ha ett annat människa som också har gått i skola. Så jag huxar jag till mera än bara att säga god morgon och tack för det och många tack. Det stinker Gypri. Det stinker Gypri, ja. Hej du hånden upp i att här. Jag hade hej Gunva först här, ja. Ranne, ja, Gunva först. Ja, alltså vi har svär på spurningen. Nej, det ska inte vara arbetet i skolan ensamt, men alltså sjåvande här är det alltså några folk som detta ner i mitten på vi akkurat som att föräldrar hjälper som bötna där det bruk för hjälp i skolan så är det också några böt som får hjälp till det som det inte får för föräldrar men jag har inte att det ska läggas i våra skolan att lära bötna att säga god morgon och många tack. Alltså det har alltid något som ideellt ska hända hemma men som man sjåvande kan röna lofta i skolan. Tack om va. Ja, kvar värnast. Var det Ranne? Jo, Ranne. Jag vill ordentligt gärna ängst att jag bara kom till undervist och har varit samman med namn att han haft. Men det är bara svärleisen det. Och amerikaner, de har sagt, it takes a village to raise a child. Da? Och tar jag bad i min skolan, så är det en uppgave att hjälpa dem att då vara i två sammanhängande. Att vara i stora hoppen, att vara i små hoppen, att då begänka sig ut i miljön och ro i. Det är en något som kommer under dannes så skolan ska hjälpa dem. För att skolan och då uppföra sig. Att för buss, att då uppföra sig. Det är hand i hand, alltså vi släpper inte undan då. Så det är alltid och jag upplever inte, när jag var så jävla grån börjande säger föräldrar och vi sätter kröl för föräldrar efter och jag upplever inte det att föräldrarna inte upplever sin böt och att stol och så vitt säga gå kom till shoppa dem där för oss. Tack. Vi tar ankra spurning att säga att Arne vi för att gevast. Det är nog så kött det färd ni runt höjna. Hej, nå inte en spurning bara mer och ta vidare det ödlin här att det ständer oj nu är vi efter om ramnon att det ständer oj folkskolan och i samra vi föräldrar att uppgåvan ligger alla tyna av barnen och till det som bägge föräldrar och skolan har förhållit sig till det må förhålla sig till någon annan men pura samtidigt att själva det är några enlaga man ska men har man från oss men skolan ska ju rum ödlorna så är man här ja tack bara lite vidare ja och så hade vi en spurning att säga okej ja ja. Hej. Jag har sett en spurning själv. Jag heter Björn Sör och service som lärare. Det har vi gjort så igen 2016. Det är nästan 28 år. Skolan har brukt så otroligt nog det senaste åren. Helt och medelig nog. Ett som är brukt ordentligt nog. Och jag är ingenjörat i. Det är en talkild i hemma. Och jag finns ett fint ampo. Så kallas för vitlöjtje. Jeg husker om innehalt i skolan. Skulle jeg bruke vitløyge? Hvordan bruker jeg vitløyge? Hvordan for halde dere til protøker i mån til vitløyge? Hvor skal jeg syrja for at ødel gjør det samme? Hvor bestemmer? Vitløyge, åker, myndløyge. Hva husker dere?
Jag har alltid att jag hotlar nästan göra rundorna nu och se att det här är spårningen som vi tar mot ända nu och låta vara nog så uttouchligt. Diagnosen är stilla, vi vet inte vad vi skulle göra vid det vitlugge, vi stannar sin draberum. Kvärt alla flockaren Leivor Simonsen att göra vi händan här, jag vet inte vad jag ska kalla det, alltså det vi inte vet ordentligt vad vi skulle göra. Hur kan vi detta och hur kommer vi det mal vet du? 1 minut past och så kör vi vidare. Ja. Vitlugge är en verklighet. Om vi vill det eller inte. Alltså, det är, som jag säger, det är inte spårningen om vi skulle bruka det, men det är spårningen hvordan vi skulle bruka det. Og det kommer ikke om det avvarska hvordan vi skulle teka provtøkene til oss. Så vi må brøyta hvordan vi skulle mete ut fra. De skulle bruka hvitløyke. Ok, så skulle jeg fortelle om hvordan de har brukt hvitløyke. Hvitløyke skal være et anpå som kan være til å stille spårninger, å reflektere over oss. Det skal ikke, hvitløyke skal ikke brukes som en snærvever til at slippe løse en oppgave. Det skal brukes på akkurat måte, og vi så må vi, jeg har ikke Sverige her, men det må vi så til kloge som finner det av hvordan man skal ettermete disse folkene som ganger okker skolen, hvordan skal vi brøyte til provtøkene. Takk for det, Leivor. Jeg har beina vinn at det tar for å svære som spørning nå, men Løyv, du har logget oss om dette her. Hva sier sambandsflokkeren til at det her? Hvordan får man vi holdt i handa spørningen? Nu måste jag lägga men så rejält. Hur så för jag halta vid och till vitlugge folkhögskolan. Hur så brukar vi då när brukar vi då? Brukar vi det överhuvud? Från like vad ska det ha nu om 5 år, 2 år, kvärt vad börjar man? Jag halta att man börjar vi att det vuxna och ta arbete. Och hitcha först efter vad är det för något som vi tar via göra. Åren vi börjar att servera det för barnen. Till det stora svär. Jag halte annars att ha öra bara till att huxa så mycket skilla gott att man kan göra imskar avmarskingar bäj vi näte och vi löjte grunden och imst anna för att geva vid nämligen inte och ett gång till och i förska folkhögskolan. Det kan inte så ringt. Det må inte. Tack Lu. Edith? Ja, vitlugge kom för att vara. Det är så helt säkert och nu tås jag väckna mig själva, inte väckna januarflasken. Vi må gå taga därför att det är och jag halte att vi må röjna att alltså hvis vi kunde finna det var brukat det som att hjälpar anpå så halte jag att ja, så halte jag det okej. Vi tar det som diskussion i tonlaka miljön och fyra isna. Det är nästa som för brukar vitlugge till att göra tonlak vi. Och ni står man vär och så handlar det om ratten till isne och hur ska så ha pengar för tonlaka och allt det. Och ni står man vet han säger med här att hvis vi kunde bruka det som ett hjälpar anpå så är väl inte gälla vet du. Det ska bara vara det som gör arbete i fyra det. Och jag syns det som ChatGPT som jag brukar isne. Som en slags assistent som letar för det istället för att du ska klicka dig in av 15 emiskar hemmasöj för att finna Sverige på att du spyrst så sorterar det för det och ger en sammandrotta. Men jag har ju snackat på hur vi ska bruka det som hjälper han på. Men det är för att komma helt kött. Det är en gråzona och vi måste finna ett marsk. Ja. Johan Stenberg? Ja, vi lyder som öll säger att det är ju här och vi brukar det öll eller nästan öll brukar det till akkurst. Och det är bäst att det är skolan som hjälper närmast att bruka det som hjälper an på. Till produkterna så halte jag att vi ska få inte skoa där alla samlar. Det där höskar faktiskt inte in så väl till dagligdagen i det som vi bin liv i. Så det här trånger till en överhållning här. Och kanske lärarfälla i samma vid flera öron gång och kräften. För in i det och ta tjätja upp om hur det ska sitta ut i framtiden. Det här är verkligen att rutsyltar mot allt det som händer i det. Tack för det. Så är det Björk för att jag det. Ja, jag har alltid att vi var nöjt att hitta sin efter granskning. Alltså, vad gör det vi och kunna bruka vitlugge? Vad gör det vi bötterna bruka vitlugge? Alltså, vi mån till att ja, du kan sända en tjatan spårning in och det har vi gjort för det. Nu har vi brukt något snäck som hjälper an på. Och jag har alltid att göra något vi och alltså man lägger sig lika orsko mentalt och i ett man är inte nog förviden att jag vet om det är rätt eller du fast inte som och jag tycker inte det samma upp i hela någon som tar du faktiskt
ta du ikke bruker vidløgje. Og da vi snakker om bøtten, som enn i menning, så alltid vi må ta til ordentlig alvorlig. Samtidig så det jo et anbud som for å være, og ja, jeg tror vi der til høyre enden av Folkeskolen når det skal komme inn. Takk for det. Gunva, framsøk. Ja, nekva du som langt ble sagt at vi slipper ikke utan om det, men jeg har alltid øtt som øyne viktig til at man får inn i bøttene, altså at jeg vet ikke om det skal være altså, så reellende undervisning av det, men at få inn i det at minne deg ok, hvis du bruker ChatGPT til at skrive en søv for det, en støyle, så stimprar du, så vender du ikke din kreativitet. Hvis du bruker ChatGPT til at finne det av hvordan du skal løse et råknestykke, så trener du ikke dine matematiske foreløkker. At lære deg at alt at de snuter, men hvordan ekstremt nekt de snuter seg selv ved at ikke er oppgjøre sin egne høyla. At lære deg til. Og et annet som jeg hadde vidkommende til det er at hvitløk øyla dolkande. De bruker ekstremt nek vatten til det er så store og krevjande telter. De bruker øyla nek vatten. Og jeg har alltid også at det skal man også få vite. Det er ikke nek som ikke videre til. Den omkurvslige parten av det. Ja. Det er også et etlig som skal takkes på. Takk. Rane skal du først siste året her i kveld. Ja, bra. Skål om. Ja, til det. Jeg fyrer ikke der, vet gammalt var at man lærte bedre håndskrift og man lærte blindskrift. Og i det er du nå til småbaten halda en blujante. Det er en katastrofe. Og ikke talgilt for du er fremmestall. Punktum. Lærte å være til åren. Bruka heilan. Fatta førleggerne. Jeg sier nemlig som er et ampo. Men leverer du med produkter og sånn så kan du skrell. Du tror ikke lærst. Du må lære fra A til B. Begynne en oppgave. Løs oppgavene. Hvordan kommer jeg å male? Da du har lært det, så kan du bruke andre ampo. Du gjør ikke mer som ikke doer å smøye seg vel. En same pistol først av det. Så hette nægget vi bruker sånne fornuft, og så skulle alle røntene brøytast. Alt skal brøytast. Til det hører seg til i det. Det henger seg skjermen. Det reker seg nærmengene kommer. Det er ikke pyrhøttet, det er for underhøttet. Og så skal du må ta en støv ikke det her halva som kiksar. Tek nå en ordentlig støv, ikke gjøre tvattel som vi har senest, som kiksar hele målet vitt. Det må ha et grunnfeste og utgjørende sted og verleggene til bøttene som i skole, ikke akkurat som akkurat her oppe i bestemmer. Takk lærere for vi, takk akkurat lærere vi, takk. Takk, Rane. Du ber om annen takk stund, det er du som stiller opp. Ja, nei, hvis vi skal tenke sammen om, så det sånn at det blir alt det sin outouchlet, tror jeg heter det så torført evne men tid stille opp, og tid vil si at de tar mot torførene og bjørn og kan ikke ut fra. Men hvis vi skal tenke sammen om at det så snur det seg om at spyrja serfrøyna, så skilte jeg lærne om. Jeg hører at anker vil sette simpelthen trøst av pause i forhold til tøknelig utviklingsna. Det har vi aldri gjort før. Nei, men det var lydsyndet til anker skjermer innenfor en settene, men let dette bare være det sørste som ble sagt i kveld. Jakob, vil du først mikrofonen etter nå, du tog at lære enda av virkelig en hatt, har vi skilt. Ikke du, jeg hadde kjært ikke virkelig allikevel. Gjør så vel. Ja, takk. Til først du var for mikrofonen og sørst. Jeg sier hvordan jeg skal være, men det har vi i vår høyre ikke hørt til. Men det var ikke sønder. Tusen takk for AHN fra flokken og veløvnen. Og til de som her og lortet og ser spurninger. Og til de som forestående rundt om og i fargen og gjør det. Skole ikke anfalt. Det ikke lett å få oss i skole. Vi som oppbyggen til at virke skolen halde øyne til tropult. Men vi har en 4 måneder vi har til røntene og til forløkene. Vi høyre gjerne hva skal være. Jeg må aldri ikke slippe å nevne vidløyde her. Det er spilt nøyt. Vi slipper ikke fra det. Vi øyer ikke orskene til å sitte og speke noe djupt. Vi må ha noen kroner fra tikkene som får valgt det til å få det. Vi har vært folk her i jokken som skiller godt, men vi klarer det ikke. Man sier vinstrans arbeid, men det passer ikke i Irland. Men altså, det krever ordentlig arbeid. Og 4 år siden hadde vi også en lukkende tiltak. Det var et godt tiltak. Det var ikke å ha en folkeskolen. Vi vil til yngst av må være hent, vi som er av folkeskolen. Og det gjør som at det er tydeligere nå, må skal gjøres, det er ordentlig godt. Vi skilte dere på noen til. Vi vil at det lukkast. Men det er sagt, så halte jeg at vi sier 1000 takk for det, men det gjør det at han hatt,
at Louis hjelper dere, ikke bare hvis vi er meningen, til nå røyser av dere, og vi får synge kjøsang. Tusen takk for det. Og ta sørste, takk for årsøren, at løy dere så vel i kjøkken og en rettelig tropla oppgave. Ja, takk for det. Ta